Hej allihopa och mycket välkomna till årets största och mest spännande sparevent, Nordnet Live 2022. Det är inte mindre än den nionde gången i ordningen vi arrangerar Nordnet Live. Vi har gjort det i lite olika former under årens lopp. Dock alltid med den gemensamma nämnaren att vi alltid försöker hitta Sveriges mest engagerade och aktuella sparprofiler. Och vi tycker verkligen att vi har lyckats i år igen. Vi har dryga två förhoppningsvis lärorika och underhållande timmar framför oss. Och vi har dessutom gett det här programmet den ganska tunga, får vi säga, undertiteln Den nya världsordningen, så påverkas ditt sparande. Och det ska vi försöka reda ut tillsammans med våra fantastiska gäster. Ni ser dem på bild här på skärmen. Jag kommer tillsammans med ungefärliga tider när de kommer att medverka. Jag kommer inte gå igenom det här punkt för punkt, utan jag kan nöja mig med att konstatera att det här är en samling sköna och kompetenta människor som kommer borra ner sig i intressanta punkter. Ni hittar det här schemat också på Nordnets Twitterkonto, om ni vill återvända till det. Och vi som kommer lotsa er igenom den här sändningen är jag, Johan, kommunikationschef på Nordnet, och vid min sida Frida Bratz, sparekonom, Alexander Gustafsson, investeringscoach. Frida, du ser laddad ut idag. Du kanske kan kasta ett första ljus på den här undertiteln jag just nämnde. Har vi en ny världsordning? Ja, men det får jag nästan överlåta till våra expertgäster att svara på. Men klart är väl att vi har ju en ny säkerhetsordning åtminstone. Och det kan ju ge anledning att omvärdera gamla sanningar, se saker på ett nytt sätt. Och det här kan ju också få bäring på vårt sparande faktiskt. Men vi får se. Jag tror att våra gäster kommer att guida oss väl genom det här. Alex, ny världsordning eller inte? Det har i alla fall varit ett ganska utmanande år för spararna hittills, eller hur? Det kan man milt säga. Ja, det kan man säga. Börserna är ner, inflationen börjar skena, räntorna ska upp, råvarupriser som rusar. Det som är rätt skönt, det är att alla de där ämnena ska vi ju ta avhandla i det här avsnittet. Så passande att vi har massa spännande gäster som ska just både ge oss lite tankar, idéer och deras insikter från alla de här olika perspektiven. Det ser jag fram emot jättemycket. Just precis, det ser vi alla fram emot. Och som en extra ingrediens det här året har vi något som vi kallar för tyckarsoffan. Och där sitter det två herrar som har starka åsikter och dessutom inte har någonting att förmedla dessa i direktsändningen. Det passar ju bra i det här sammanhanget. Peter Benson och Martin Ringberg, välkomna hit hörni, grabbar. Tack. Tack så mycket. Hur är läget? Bra. Super, känns bra det här. Ja, aha. Vi är redo. Peter, du är chefredaktör för Affärsvärlden. Du har ju starka åsikter om både det ena och det andra. Det kan man se på Twitter bland annat. Har du alltid haft så här starka åsikter egentligen, ända sedan du var liten? Det har väl växt lite med åren och lite grann så får jag väl erkänna att man gör sig till också i det här jobbet. Att man så att säga kanske förstärker vissa åsikter. Men i grund och botten har jag nog alltid haft ganska starka åsikter, ja. Mm. Martin, Sverigechef på Nordnet. Du backar ju inte heller från att ha en stark åsikt. Skulle du säga att det här är en egenskap som kanske till och med satt i klistret emellanåt? Ja, det kanske har hänt en och annan gång. Men man tar sig ur därifrån. Jag tycker det är viktigt med en åsikt. Utmärkt. Vi återkommer till er snart och till er där hemma. Tack för att ni hänger med oss här i två timmar. Vi tror och hoppas som sagt att vi har ett par lärorika och underhållande timmar framför oss. Och nu kör vi igång. Nordnet was born in 1996. From an idea as simple as it was revolutionary. To take trading out of bricks and mortar branches and offer it online, giving ordinary people the power to grow their savings on their own terms. Customers loved it. The traditional banks hated it. Through the years, we grew outside Sweden to help customers save better in Denmark, Norway, and Finland as well, living up to our name as a digital platform for all the Nordic countries. We added derivatives, international markets, and built a fund supermarket. We launched a modern private banking offering, digital advisory services, and were the first bank in the Nordics to take trading from desktop to mobile. We paved the way for flexibility and cost efficiency within pension savings, and created the unique investment community, Shareville. The list goes on. All accessed on our constantly evolving platform, where usability and simplicity is at the core. We're always transparent. No hidden fees or complexities in the fine print. But first and foremost, everything we do to drive better returns for our customers. We're as passionate about them as we are about our company or savings in general. Because what is good for customers is good for us. We continue to challenge structures and enable growth by building the best platform for savings and investments. Our founding principle of democratizing savings and investments drives us to this day. And if there's one thing we've learned, it's this.
Becoming rich is not a goal in itself. It's about independence, security, realizing your dreams, and taking control of your financial future. Välkomna tillbaka. Där är äntligen Nordnet Live igång. Och den här första punkten, den kallar vi för börsen 2022. Fallgropar och möjligheter. Börsårets första halvlek, det är ju snart klart. Och index är ner ungefär så där 20%. Så det har varit en ganska sur start. Det man ställer sig frågan nu, det är ju, är det värsta över eller finns det fortsatt fallhöjd? Detta och mycket mer ska vi givetvis diskutera. Och jag har en spännande panel här. Välkomna hit. Jag börjar med Jonas Edholm, förvaltare på Skagen Fonder. Vi är också med oss Victoria Lidén, hållbarhetsanalytiker på Storebrand. Och Andreas Mattsson, förvaltare på Öhman. Jag säger till er alla, välkomna hit. Tack så bra. Ni får vara med och inleda Nordnet Live 2022. Hur känns det? Vad säger du, Jonas? Fantastiskt. Mycket kul att vara här. Härligt. Ja. Vore jobbigt om du sa något annat. Ja, exakt. Andreas, vad säger du? Jo, taggad. Ja, taggad. Jag börjar så här. Det är fallande börs, det är inflation som börjar skena, räntor som ska upp. Ganska mycket negativa saker där ute, men finns det några ljusglimtar man ändå skulle kunna hitta? Jag börjar med dig, Victoria. Vad säger du? Ja, nej, men det finns ju absolut gott om orosmål där ute. Vi kommer från en pandemi rakt in i ett krig i Europa med enorma humanitära konsekvenser. Och på det så har vi också en klimatkris som man kanske inte pratar så mycket om, men som absolut är överhängande. Så att det ser ju lite dystert ut. Men om jag ändå ska lyfta fram någonting som jag ser som positivt, så är det faktiskt i de dialogerna vi har med bolag. Vi ser bolag som sätter ambitiösa mål, de presenterar omställningsplaner, investerar i innovativ teknik och uppger också att de kan ta mer betalt för hållbara produkter och tjänster. Så att den uppfattningen vi får i dialogen med bolag är att det är kostnadseffektivt med hållbara lösningar. Så det ser vi ändå som en positiv bild. Även om man kanske efterfrågar då lite tydligare spelregler och enklare tillståndsprocesser från ett politiskt håll. Ja. Men stora bolag som går bra, det är bra för vinsterna, driver hållbarhetsutvecklingen framåt. Det ser jag som en ljusglimt för ekonomin i stort och för börsen på sikt. Det där ska jag hugga tag i lite mer sen. Ja. Men jag slänger över frågan även till dig, Andreas. Vad säger du? Finns det några ljusglimtar? Eller är det bara dystert? Nej, ljusglimtar finns det alltid. Ja, skönt. Ja. Jag kan börja med att säga att vi på Öhman Fonder också är oroliga för konjunkturen och försiktigt inställda till aktier just nu. Men den här typen av turbulent marknadsmiljö som vi befinner oss i, där vi redan har, som du sa, fallit med 20%. Och som svenska investerare har man förskonat en del av detta tack vare den svaga konkursen. Men i den typen av miljö, ja, det dyker alltid upp tillfällen att köpa långsiktiga vinnare på attraktiva nivåer, ja, också. Ja. Så för en selektiv och en disciplinerad investerare så betyder nedgång också möjligheter. Möjligheter. Kommer ta fasta på det där ordet. Jonas, vad säger du? Har du några ljusglimtar? Absolut. Nej, men det är lite grann som vi är inne på här. Att vi kommer från en väldigt unik börsperiod med 10 år av QE, eller till och med 12 år av QE som financial crisis, och även en väldigt stark framväxt av den här typen av tillväxtbolag som har redan extremt högt över lång tid. Det vi går in i nu är ju en fallande börs, och när de här, det är liksom en plågsam normalisering, skulle jag vilja påstå, av investeringsklimatet som vi är inne i just nu. Och det här, vi som är värdeinriktade konträra investorer, vi gillar ju när saker och ting faller i pris de facto, och just därför att det öppnar upp väldigt goda möjligheter för oss att hitta de här fynden som vi är intresserade av. Så att det är, jag skulle säga att värderingen som har fallit kraftigt, speciellt i de här kanske mera regionerna där som har varit präglat av väldigt höga multiplar, har nu skapat väldigt goda möjligheter. Det ser vi när vi tittar på den globala aktiemarknaden. Just det. Och jag vill bita tag i just den där delen kring värderingar och sådär. Vi har ett ränteläge som är stigande. Det har redan börjat stiga, men det flaggas ju för att det kommer vara ytterligare höjningar. Vad får det här för effekt på värderingarna? Jag vet att ni kanske har lite olika inställningar vad ni letar efter för typ av investeringar. Men Andreas, om jag liksom bollar den frågan till dig. Vad ska vi förvänta oss? De högre räntorna, vad kommer det hända med värderingarna? Exempelvis tillväxtbolag. Jag först och främst tänkte på det här med värderingar. Att om räntan stiger så betyder det att räntebärande investeringar som sådana blir mer attraktiva som
investeringar och som ett alternativ till aktieinvesteringar. Så att en del av det kapitalet som annars kanske skulle leta sig till aktiemarknaden hamnar nu på räntemarknaden. Och det i sig sätter såklart press neråt på aktievärderingar. Tillväxtbolag är extra känsliga mot höga räntor på grund av hur vi egentligen beräknar värderingar. För en större andel av deras vinster kommer längre fram i tiden. Och då drabbas man hårdare när räntan stiger. Och det är därför vi också har sett tillväxtbolag falla mycket hårdare än värdebolag den senaste tiden. Ja. Och till värdebolagen då, hur påverkas de i det här ränteläget? Ja, nej, men det vi har sett är ju en ganska kraftfull rotering liksom, från tillväxtsegment in i så kallade värdiga aktier som har en lite billigare multipel och som inte har vinsterna så långt ute, som kanske har earnings yields på 8-12% på 2-3 års sikt och inte ligger väldigt långt ut på kurvan. Så jag tror att här sker ju en rotering som vi kanske, tittar på en graf mellan värde och tillväxt, så kommer jag att säga att den här lilla korrigeringen vi har haft nu i normaliseringen som vi har haft nu, den syns knappt på grafen. Så det pekar på att det kan finnas ytterligare utrymme för just i ett högre ränteklimat att värde åtminstone bör ha en mer balanserad plats bredvid tillväxt i portföljer och så vidare. Så att det ser vi. Det är det du jagar efter, värde. Ja. Och vi ska återkomma lite till vart vi kan hitta den här värden någonstans. Men jag vill få in dig lite i diskussionen, Victoria. Mm. Du sa tidigare att bolag kan till och med ta bättre betalt för sina hållbara tjänster och lösningar. Nu när oljan då rusar och priset är högt, är det i sig också en drivande faktor för omställningen? Mm. Men jag skulle säga att ett högt oljepris har tre huvudsakliga effekter. Dels så sänker efterfrågan, vilket leder till en lägre förbrukning och då lägre utsläpp. Vi ser också att det ökar incitamenten att investera i alternativa och förnybara energikällor. Så att det stimulerar gröna investeringar. Men, och här kommer ett men, det innebär också att det gör det mer attraktivt att investera i ny utvinning och prospektering. Eftersom att oljan blir så pass lönsam. Vilket då också kan leda till ett högre utbud och högre utsläpp på sikt. Så att jag ser ur ett klimatomställningsperspektiv att ett högt oljepris har både positiva och negativa effekter. Men det som är ganska intressant just nu som vi ser hända på marknaden och som jag också tror har en ganska stor påverkan på utsikterna för förnybar energi, det är ju kopplat till energioberoende. Där vi nu ser att Europa ska göra sig kvitt rysk olja och gas. Vi har fått en ny energiplan, den här Repower EU, och vad man ska ersätta det med då istället när man ska ställa om sin energimix. Och de här ambitionerna fanns ju redan innan kriget bröt ut, men kriget har blivit som en katalysator som accelererar den här omställningen. Så att vi ser att energioberoende värderas på ett helt annat sätt på marknaden idag. Det blir som en premie. Och sammantaget då med utbudsminskningen som leder till ett högre pris på fossil energi, så ser vi det som en stark drivkraft för förnybart. Så jag skulle säga att tillväxtutsikterna ser bättre ut än vad de gjorde för bara 3 månader sedan. Och investeringarna i förnyelsebart, det har kommit igång. Det ser vi ganska tydligt, eller? Ja, men jag tycker man kan se tendenser på det. Och jag tror att vi kan förvänta oss höjda ambitioner från flera europeiska länder nu i närtid. Imorgon kommer det framförallt att komma ett intressant paket från EU kring förnybar energi som man ska hålla lite koll på. Men vi såg bara förra veckan att Norge gick ut med en stor satsning på havsbaserad vindkraft. Tyskland har satt en väldigt ambitiöst mål med att 80% av deras elproduktion ska vara förnybar år 2030. Relativt 40% idag. Ja. Så det händer väldigt mycket. Jag skulle säga att det finns en momentum i marknaden, framförallt för sol och vind. Vind är fortfarande ganska kostsamt. Men jag tror att nu när vi ser att stater går in med den här supporten och subventioner, att vi kan se att kostnaden kommer ner. Som vi har sett också inom solenergi tidigare. Ja. Så att om man tror på de här investeringstemana, det finns ju också väldigt mycket intressant investeringscase kring energieffektivitet och att man kan få ner elförbrukningen i byggnader och i produktionsprocesser, så har vi flera fonder, våra solutionsfonder, som är positionerade för att kunna gynnas av att kapitalflöden styr i den här riktningen. Så att både en förnybar energifond och Storebrand Smart Cities som jag skulle kunna kika på. Fick du in det också? Härligt. Det låter ju som att det är massa möjligheter här. Det är rätt skönt att höra. Investeringstema, förnyelsebart. Jag är lite nyfiken på, vad ser ni för i andra investeringsteman? Jonas, har du några ytterligare teman som kan vara spännande? Om jag skulle anknyta till det här med förnyelsebart och hållbarhet och så vidare, så tycker vi att råvaror är väldigt intressant. För att det som händer nu är att vi går från att vara en fossilberoende värld de facto in och bli en metallberoende värld. Det är så man skulle kunna se på det. Och då är det ju dels koppar som vi finner väldigt intressant på Skagen, där vi i Skagen Fokus då har flera innehav faktiskt just på kopparbrytarsidan. Och vi har även nickel som också är nödvändigt till exempel för att göra el batterier till EV-bilar och så vidare.
Koppar krävs ju för att elektrifiera hela ekonomin, hela den globala ekonomin, i kopparkablar från vindkraftverk och så vidare, också in i EV-bilar. Så det här är något som, ett tema som vi finner väldigt intressant. Och de aktierna har också kommit av rätt kraftigt nu i den här sista nedturen i aktiemarknaden. Vi äger bland annat Ivanhoe Mines, som jag skulle kunna lyfta, som är en av världens största koppargruvor som nu under utvecklande, som är ett kanadensiskt bolag, som är ett av våra större innehav, där vi så att säga ser väldigt stora värden, väldigt billiga multiplar och den här strukturella drivaren i botten då, som koppar. Och det kan ju till och med bli en brist på koppar om 4-5 år, för att det är så otrolig efterfråga på det här i den här omställningen. Spännande tema. Jag kommer faktiskt ha en senare punkt här i programmet där vi ska diskutera just råvaror. Så att jag ska ta med mig det där. Men jag vill även höra dina tankar, Andreas. Ser du några ytterligare investeringsteman som kan vara schysst för investerarna att ha med sig? Ja, det finns ju massor av teman och de kommer att gå lite grann. Men det som är aktuellt just nu, som ju lirar med det som ni säger också, som vi pratar om, en ny säkerhetsordning, är ju kanske säkerhet som tema. Där vi har... Ja, i tid av krig och desinformation så tänker man kanske främst på fysisk och digital säkerhet. Men man kan också omfatta säker tillgång till energi och till mat och till råvaror och till tillverkningsindustri för den delen till samma bas eller till samma tema. Och vi ser ju att vi har outsourcat en del av det här under ganska lång tid och att det har gjort oss mer sårbara som samhälle och som ekonomi. Så att, ja, ett scenario är att man kan tänka sig att produktion och konsumtion flyttar lite närmare varandra och att vi då kommer behöva bygga upp ny produktionskapacitet och tillhörande infrastruktur, inte minst i Europa. Vilket ger förutsättningar för automatisering och robotisering. Och, det är en hel mängd industrier som påverkas av det. Och då pratar du ju mer liksom generellt industri fast nära. Liksom. Industri flyttar närmare och logistiklösningarna kring det. Ja, precis. Vi behöver bygga upp de här värdekedjorna lite på nytt igen, tror jag. Ja. Spännande. Du sa att det är en del teman som kommer och går. Nu blir jag bara lite nyfiken då. Vad är liksom lite off the table just nu? Vad är det som inte är så... Spontant tänker jag så här, men under pandemin så var till exempel husdjuren ett väldigt stort tema. Alla skulle köpa en hund och plötsligt var man var hemma. Och vi har hundar, vi älskar hundar. Men typiskt tema som var hett och som kanske fejdar lite när pandemin... Så är det ju. Så är det. Och det är ju för investerare ganska bra att bara fundera på vad är långsiktig och uthålligheten i ett tema. Så att man inte hoppar på det och så bara kortsiktigt lever det. Verkligen. Och det finns ju långa megatrender som alltid är aktuella. Ja. Digitalisering till exempel, eller demografi. Men så finns det de här lite kortare små. Ja, men spännande. Har ni något ytterligare tema som ni bara tänker på? Spontant bara poppar upp sådär. Jag skulle kunna gärna Japan tycker vi är väldigt spännande. Ja. Japan är en extremt billig, vi som är värdeinvesterare, vi letar efter extremt billiga aktier som har en oförtjänt rabatt till motiverat värde. Och det. Japans small midcap primärt finner man otroligt mycket värde. Det som sveper över Japan är den här corporate governance-revolutionen med aktieägarevälighet och konsolidering och högre utdelningar. Nu första kvartalet faktiskt share buybacks, alltså återköpa aktier i Japan på ett all time high. Och det är sånt här som man inte riktigt får med sig när man tittar på kanske den lokala marknaden här bort. Utan. Men Japan i sig, där finner vi äger både konglomerater och small midcap i Japan just i vår fond som vi finner väldigt intressanta. Japan, spännande. Victoria, kan jag få ett sista avslutande tema från dig? Har du någon ytterligare tanke? Ja, men jag har varit inne på det med förnybar energi så att jag tror att det kommer komma andra investeringskris som stärks då i samband med det. Så att allt ifrån energilagring, upprustning av elnäten men också som vi var inne på tidigare med energieffektivitet så tror jag vi är ställt starkt på det. Härligt, härligt. Det blir väldigt mycket möjligheter. Jag gillar det. Vi ska skicka med lite mer optimism där ute. Jonas, Victoria, Andreas, stort tack för att ni kom hit till Nordnet Live och gästade oss. Tack så mycket. Och till er där hemma, programmet är absolut inte över ännu utan vi rullar vidare och vi är alldeles strax tillbaka med På agendan för Stockholms börsens vd. Sitt kvar, vi ses snart. Diskussion som vi precis har haft så ska vi ta tempen på IPO-klimatet och höra hur Nasdaq som aktör agerar i det här läget. Och vem passar inte bättre att ha som gäst än dig, Fredrik Ekström, vd för Stockholmsbörsen. Välkommen hit. Tack så mycket. Du tillträdde som vd för Stockholmsbörsen under 2020, mitt under coronapandemin. Hur skulle du med tre ord beskriva din tid som vd sedan dess? Det har varit turbulent, lärorikt och lite ovanligt.
turbulent, lärorikt och lite ovanligt. Och det här ovanliga, har det med pandemin att göra? Eller vad är det du... Ja, absolut. Just det här att vi drabbades av en global pandemi och vi faktiskt flyttade hem hela driften av Stockholmsbörsen och körde den hemifrån under en ganska lång period. Mm. Och det funkade? Det har funkat jättebra. Mm. En händelse som minst sagt fick stor uppmärksamhet, det var ju här nu i början av maj när börsen blixtdök under några minuter och sen återhämtade sig lika snabbt. Och nu vet vi ju vad det berodde på. Det var mänskliga faktorn hos City som orsakade det här. Men berätta, vad tänkte du när det här hände? Ja, det här var ju en väldigt ovanlig rörelse. Även om börsen har varit ganska turbulent sista tiden så var det här lite extremt. Och den första initiella tanken och det vi fokuserade på var att reda på var det någonting i våra egna system som orsakade den här rörelsen. Det kunde vi ganska snabbt konstatera att så var inte fallet och vi kunde också ganska snabbt konstatera vad det var som triggade den här marknadsrörelsen. Men kände du en oro att det var ni som skulle ha tryckt på fel knapp? Man är alltid lite orolig att det är någonting i sin egna system när man ser någonting som är så ovanligt. Men och det måste man börja med, att utesluta och ta reda på vad som har hänt. Vi kunde ta reda på vad som har hänt och nästa steg efter det var att försöka kommunicera just det till marknaden. Mm. Så att man lugnade ner sig lite och tog bort kanske några av de spekulationer som fanns initialt. Mm. Ni beslutade sedan att inte makulera heller några affärer som gjordes under den här tiden. Berätta hur ni resonerade. Ja, omedelbart efter vi hade tagit reda på vad som hade hänt och vi hade kommunicerat lite så satt vi och tog ett antal beslut. Jag var delaktig i det men också chefen för marknadsövervakningen. Och i det här då, så kom vi fram till att det inte fanns argument för att makulera några affärer i det här specifika fallet. Börsklimatet är ju minst sagt tråkigt just nu. Och du som vd för Stockholmsbörsen, har du någon börssyn och hur ser den ut? Jag försöker undvika att spekulera hur börsen ska gå. Det överlåter jag till dig. Men jag kan väl konstatera, och det sa väl panelen här innan också lite grann, att det finns ett antal orosmoln. Vi har ett antal räntehöjningar både lokalt och även globalt. Vi har fortsatt krig i Ukraina. Vi har ett riksdagsval i Sverige i höst. Så att man får nog räkna med en turbulent börs en tid framåt. Det skulle jag tro. Mm. Nasdaq gör ju mycket inom hållbarhetsområdet, vet jag. Vill du berätta lite mer konkret? Vad är det ni gör där och varför är det viktigt för er? Ja, men jag tror att det är viktigt både för oss som börs, som för finansmarknaden och för samhället i stort att vi gör den här omställningen till ett mer hållbart samhälle och en mer hållbar finansmarknad. Och vi vill ju förstås vara en del av det och en motor i det. Vi sitter ju mitt emellan bolag och investerare. Och det vi konkret försöker göra är ju att erbjuda tjänster eller produkter som hjälper bolag och investerare att uppnå sina egna ESG-mål. Och man ska ta tre exempel på det, så är väl dels möjliggöra för bolag att anskaffa kapital som är öronmärkt för hållbara investeringar via våra hållbara obligationsmarknad. Vi har vår ESG-version av vårt benchmarkindex OMXS30 som möjliggör för investerare. Och sen har vi som förra året då även en grön märkning för aktier där bolag frivilligt kan ansöka om att få den här gröna stämpeln om man uppfyller vissa krav. Utöver det, att göra den här liksom transformeringen av vår marknad, så försöker vi även stötta allokering av kapital i kanske lite mer innovativa lösningar kring hållbarhet. Och en sån lösning är vår marknadsplats för koldioxidborttagning som vi gjorde en investering i under förra året. Okej. Sen ett annat sätt att se på hållbarhet, det är ju också att tänka det i form av hållbara hushållsekonomi och att fler blir en del av en sparkultur. Och här vet jag att ni har riktade utbildningsinsatser på det här området för att bredda sparandet. Och varför är det viktigt att bredda vilka som sparar på börsen? Ja, men två aspekter. Dels är väl utbildning generellt viktigt. Börsen är en sparform som har möjligheter men också risker. Och det är viktigt att man liksom kan informera om båda sidorna av det här. Sen tycker jag att det är lite av en rättvisefråga. Att börsen ska vara tillgänglig för alla. Det ska inte vara för en liten klick som kan och förstår hur marknaden fungerar. Utan vi vill försöka nå ut så brett som möjligt. Och som du sa, det vi gjorde förra året var att vi gjorde en satsning tillsammans med unga aktiesparare. Om att erbjuda gratis utbildning. Och även i partnerskap med ett antal organisationer som till exempel Fryshuset, MyDream Now och nyhetskanalen Allkompis. För att försöka nå ut lite bredare med informationen om börsen. Sen faktiskt idag så lanserar vi ännu ett initiativ och det är Nasdaq Derivatives Academy. Som är en utbildningssatsning på derivat, lite mer komplicerade produkter, lite mer riskfyllda produkter. Då vi har en ström för privata investerare och en för professionella. Och där då utbildning för privata investerare, den är gratis.
Okej, okay. Ja, men jag håller med där om att börsen ska vara tillgänglig för alla, och det är ju en av anledningarna till att vi på Nordnet också har pratat väldigt mycket om ISK, att se till att inte det, villkoren där försämras. Vad är din syn på ISK? Bör ISK förändras på något sätt så som det ser ut idag? Först och främst vill jag säga att jag tycker att det är väldigt bra att ni har drivit den här frågan så hårt som ni har gjort, och ni har haft lite framgång i det, har jag sett också. Jag tycker att ISK är en viktig faktor i varför vi har ett så starkt ekosystem kring finansmarknaden i Sverige, där vi har entreprenörer, bolag som kan komma till börsen och anskaffa kapital. Vi har då investerare som kan investera i de här mindre tillväxtbolagen. Och ISK har varit en viktig faktor där. Så att, jag tycker det har fungerat som ett starkt incitament för att stimulera sparande, och det är väldigt bra. Ja, men det tar vi fasta på. Tack så mycket, Fredrik Ekström, för att du kom till Nordnet Live. Och nu vänder jag mig till tyckarsoffan och till dig, Martin. Vad tänkte du där den 2 maj när börsen stört dök under de här minuterna och sen återhämtade sig lika snabbt? Vad var dina tankar då? Ja, mina tankar var verkligen... Jag var som ett stort frågetecken först, och jag ska inte säga att jag drog några jätteförhastade slutsatser, men jag var väldigt snabb på att undersöka, och det primära jag faktiskt undersökte var lite som Fredrik faktiskt sa. Man tittar på sina egna system först. Är det någonting galet här? Och det var det inte. Och när man sen gick igenom hela Twitterflödet och så där, så såg man lite spekulationer om kärnvapenkrig och så vidare. Det blev faktiskt ganska läskigt, men... Mina tankar gick ganska snabbt till att någon har tryckt på fel knappar. Och i princip fick vi det bekräftat sen också. Precis, det var ju det som hände, den mänskliga faktorn på City. Peter, jag vänder mig till dig. Vad är din reflektion över dagens IPO-klimat? Det blomstrade ju, och nu har det väl tvärnitrat lite grann, eller vad säger du? Ja, vi på Affärsvärlden har ju någonting som vi kallar för IPO-guiden, där vi granskar alla noteringar. Och det har ju inte varit så himla mycket att granska här då på sistone. Det vi kan se är att de få IPO:er som faktiskt kommer, att de ändå röner stort intresse att döma av liksom läsaraktivitet och såna här saker. Så att det verkar fortfarande finnas ett ganska stort latent eller liksom intresse där ute från investerare, bedömer vi det som. Men sen är det klart att man vill ha kanske göra en bättre affär nu när börsen har gått ner än annars. Och då vill ju inte folk börsnotera sina bolag om de måste sätta rea-lappar på det kanske. Då. Men det är väl en observation att... Kanske en tråkig observation då, att så länge folk fortfarande är ganska liksom pigga på att ta risk, så då kanske vi har mer nedsida framför oss, vad vet jag. Just det, IPO-klimatet hänger ihop lite med den allmänna riskaptiten med andra ord. Tack Martin och Peter, och missa inte alldeles strax när vi träffar tennisproffset Stefan Edberg och snackar kapitalförvaltning. Det vill inte missa, häng med. Och nu, kära vänner, är det dags för en riktig pangpunkt här på Nordnet Live, i alla fall för oss som gillar kombinationen elitidrott, kändiskap och finans. Och vem gör inte det? Och vi har äran att säga välkommen till ingen mindre än Stefan Edberg. Liten applåd, Alexander, eller hur? Okej då. Stefan, jättekul att ha dig med här på Nordnet Live. Det är kul att vara här. Hur är läget? Det är mycket bra faktiskt. Ja. Våren är på gång och snart kommer sommaren. Och du nämnde liksom inget om det negativa börsklimatet. Jag gillar att det är optimism direkt. Ja, men det får man ju faktiskt vara. Det känns ju som att det har varit en tung period, men det brukar ju dyka upp möjligheter just vid sådana här tillfällen. Snyggt. Du Stefan, för mig känns det här lite otroligt. Jag som har vuxit upp med din gärning, men jag tror faktiskt inte att alla som tittar på det här programmet vet vem du är egentligen. Så att jag tänkte ta med friheten att sammanfatta din karriär lite kort. Totalt 41 tittar på singeltoren i ATP-toren. Varav sex Grand Slam-titlar, varav två i Wimbledon. Ytterligare ett stort antal titlar i dubbel och världsetta i både singel och dubbel. Var det en korrekt sammanfattning? Det var mycket korrekt. Du har läst på. Ja. Men, Stefan, du låter som att du är helt okej på tennis. Har du testat paddel? Jag har testat paddel några fåtal gånger, men jag väljer tennis i alla lägen. Är det så? Ja, det är det. Varför det då? Nej, men jag känner att tennisen har varit så stor del av mitt liv, och jag tycker det är fantastiskt kul. Och paddel är också kul, men tennis är roligare. Självfallet.
Vi ska faktiskt inte fastna helt och hållet för din tenniskarriär, Stefan, för du har säkert pratat om tusen gånger tidigare. Men om jag får be dig plocka fram ett minne som du har så här 100% bara positiva vibbar kring. Vad skulle det vara? Det kan vara ett slag, en match, en titel eller vad som helst för din karriär. Jo, för oss som har växt upp med Björn Borg, att själv komma till Wimbledon, att ta sin första Wimbledon-titel, det är ju det som betyder allra mest för mig i alla fall. Och det är ju det mest fantastiska ögonblicket. Om jag ska peka ut någonting i min karriär, sen har det varit många fina ögonblick under vägen. Och det var det Becker eller? Det var Becker 1988 då. Det stämmer bra. Men jag tänker så här, jag vill ha en brygga över till investeringar, för det är ändå Nordnet Live. Yeah. Men när du var liksom i din karriär, du var rätt ung, tjänade en del pengar, tänkte jag. Hur förvaltade du dem då? Det var ju så att det var ju fullt fokus på tennisen, och så ska det oftast vara. Men med tiden så blev man mer och mer intresserad av hur pengarna förvaltades. Jag hade ju då diskretionär förvaltning, jag hade andra människor som tar hand om pengarna, och det är väl kanske bästa lösningen just då. Men med tiden så, speciellt i slutet på karriären, så börjar man få mer intresse och runt omkring det här med finans och börsen och hur pengarna förvaltades, hur gick det. Och så att det blev väl en liten, vad ska man säga, när jag slutade spela tennisen så tror jag ett mycket större intresse för mina egna pengar. Ja, jag tänkte komma in på det. Så du slutade med tennis professionellt 96, tror jag, Stockholm Open här på hösten. Och idag är du delägare i kapitalförvaltningsfirman Case. Ja. Och hur väcktes det här intresset från början? Var det någon enskild händelse, eller var det att du hade egna pengar som du ville se till att de förvaltades på bästa sätt? Ja, precis. Det var väl att man ville starta något eget, och framförallt och kanske ta hand om andras pengar genom andra idrottsstjärnor, att hjälpa till, för det är en ganska svår värld att vara professionell och sedan att förvalta dina pengar i framtiden. Så det var där intresset föddes. Det blev ju så att jag gick med ett företag då som förvaltade pengar 1999, och det var där karriären började, så att säga. Och sen startade vi då Case 2004. Just det. Och det har ju varit en lång resa. Det har varit mycket som har hänt under resans gång. Det har varit finanskris och Greklandskris, men det har gått väldigt bra under tiden. Vi har växt mycket organiskt, och sedan noterades då Case Group i december förra året. Så att, det har varit en fantastisk resa dit, och nu börjar nästa resa. Just det. Och Case, är det specialiserat på just idrottsperson? Nej, det är, väl, eller också det, för, det är så både säga, och. Alltså, det är vem som helst kan investera där i stort sett. Så att vi har väl främst koncentrerat oss på företagsobligationsfonder, och där har vi varit duktiga och levererat under lång tid, och hoppas kunna göra det i framtiden också. Och sen nu när vi blev börsnoterade så har vi ju köpt upp ett annat bolag. Selina Kapital, eller före detta Catella då. Så vi hoppas att det ska vara nästa steg. I företagsbyggandet. Jajamensan. Och en lång resa av investeringskarriär nu också. Vad är du för en typ av investerare, om du skulle försöka liksom sätta ett ord på det? Man kan väl säga att jag har ju skapat min förmögenhet. Jag brukar säga så att jag var otroligt offensiv på banan, men otroligt defensiv när det gäller placeringar. Så här i efterhand, sista 20 åren, så kanske man skulle ha varit mer offensiv i sina placeringar. Men det känns som att man får hålla detta här. Så att det är väl så jag investerar och har alltid gjort och kommer att göra. Så att, och för min del så kan man väl säga att jag har ju spridit mina placeringar också. Så allting finns inte bara på börsen. Men när du säger då defensiv, inte bara på börsen, men det finns lite aktier ändå. Jajamensan. Vad är det för typ av tillgångar du investerar? Man kan väl säga så att sedan 2000 så har jag en viss andel på börsen. Sen har jag fastigheter, fysiska, där jag bor i Växjö. Jordbruksfastighet, investerar lite i guld. Lite i olika typer av placeringar. Och jag nöjer mig oftast med någonstans mellan 5-10% per år. Och jag är väldigt, väldigt nöjd med avkastning. Men jag tror att många människor kanske har vant sig nu sista 10 åren då med att avkastningen ska vara betydligt mer. Men det blir det ju oftast inte på längre sikt. Nej. Utan det finns ju sådana här perioder som är fantastiska. Som vi tar 2021, var ju ett helt fantastiskt år för många. 2022 ser det inte ut att bli lika bra på något sätt. Det får man säga, än så länge. Nej, precis. Men jag tänker också sådär, som idrottsmänniska, man lär sig en del egenskaper, disciplin bland annat. Finns det några ytterligare så här personlighetsegenskaper du har med dig in i investeringen som du känner har hjälpt dig? Ja, men jag tror man har mycket hjälp, att man måste vara målinriktad, man måste veta vad man ska göra, man måste vara disciplinerad, även om det är väldigt svårt. Det har jag ofta, man rycks oftast med nyheter och placeringar. Men det är väldigt mycket att man läser på, man vet att man håller sig till en plan, det tror jag är viktigt. Och att man framförallt förstår vad man placerar sina pengar i. Så man kanske förstår verksamheten, bolaget. Det,
då har man en stor fördel. Just det. Och du pratar om olika tillgångslag, aktier, fastigheter, du sa företagsobligationer. Ja. Är det någon speciell region som du tittar? Är det mer att du är Sverige eller Norden fokuserad? Tittar ni globalt? Ja, precis. Jag är mest Sverige fokuserad men tittar även globalt också, definitivt. Men det är framförallt svenska, europeiska marknaden, delvis USA som jag följer. Så att jag har ett stort intresse och jag följer väl i stort sett börsen varje dag och tycker det är väldigt, väldigt kul. Och tycker kanske det är mer kul just idag för att idag så öppnar det upp sig mer möjligheter än vad det har gjort på väldigt länge, om man är lite långsiktig. Mm. Jag tänkte säga, hur ser en vanlig dag ut för dig nu? Är det morgonkaffet upp med skärmen? Kolla börsstarten? Jag brukar faktiskt vara så jag brukar sätta mig på kontoret ofta vid 8:15 och sedan brukar jag läsa och vara med börsen och fram till 10:00 och sen kan man hitta på någonting annat. Gärna lite träning om det går bra. Ja. Men hur aktiv är du? Alltså, vågar du ta, hänger du med i lite, så här, lite mer riskfyllda placeringar från titlarna också? Ja, definitivt. Alltså, jag placerar det mesta i ganska, vad ska man säga, stabila tillgångar. Men det är klart att risk måste man ju ta vid några tillfällen. Mm. Men det är oftast med mindre belopp i så fall. Och nu, framförallt nu, så kan man ju kanske köpa in sig väldigt bra bolag som har fallit på 30, 40, 50 och 60%. Så att, du tar ju en viss risk då. Det kan ju oftast falla mer, men det är nu möjligheterna dyker upp. Det är nu om man kan vara påläst och hålla en liten disciplin så kan man faktiskt plocka upp bra tillgångar. Är det så snacket går på filmen nu att nu börjar ni bli nyfikna och det kanske finns läge att liksom... Ja, jag tror det, men jag tror i alla fall inom case, vi är väl mer värdeinvesterare. Mm. Jag tror många av oss har kanske inte förstått alla uppgångar som har varit de sista åren och det har ju varit lite ohållbart skulle jag vilja säga. Det är väl framför nu att det börjar bli lite mer normaliserat och man kanske tittar mer på bolag som har en bra verksamhet som tjänar pengar och kan dela ut pengar. Det har ju kommit lite mer i ropet. Just det. Mer än tillväxtaktier då. Men det där kan ju ändra på sig. Det kan ju vara tvärtom om ett par månader. Jag måste ju ändå fråga, du har många olika tillgångar, fastigheter, obligationer och aktier. Kryptovalutor? Nej, det är ingenting för min del. Det var ett starkt nej. Ja. Vill du motivera? Är det bara liksom ogreppbart? Ja, precis. För min del så är det väl... Det är inte helt oväsentligt. Jag tror att var man med från början så är man säkert hooked, så att säga. Ja. Men det kan ju faktiskt vara så att det är ju en tillgång som kommer att vara i framtiden. Det kan vara så att det går ner så pass mycket så att även jag börjar titta på kryptovalutor. Nej, precis. Då kommer det ner tillräckligt mycket och man läser på och man förstår det hela. Ja, då kan jag tänka mig att investera. Men ingenting hittills. Nej. Vad gör du liksom när börsen går ner? För nu har vi haft några månader här där det var ganska kraftigt negativt. Ja. Jag personligen blir berörd av det. Så när börsen går ner. Vad gör du då? Vad gör du en sån dag? Hur liksom håller man fokuset? Ja, det är klart. Det känns ju för alla. Jag tycker att jag har följt börsen i så många år nu, sedan 90-talet. Man har sett både uppgångar och nedgångar. Mm. Jag har väl nästan gått och väntat på detta. Man har väntat nästan för länge, för jag trodde det skulle ske tidigare. Så att jag är ganska väl förberedd för de här nedgångarna och jag har mycket torrt krut. Så att jag ser väl den här perioden som en stor möjlighet. Så att jag tycker på något sätt så känns det lite hälsosamt att att det dyker upp. Så här. Jag tror det är bra för börsen på sikt också. Det brukar oftast bli bättre när det kommer en liten större nedgång. Då får fler möjligheter att investera på bättre nivåer. Ja. Jag tycker det var härligt att prata med Stefan. Det finns en spirande optimism här och liksom positivitet, eller hur? Absolut. Du känns ändå, är du ändå positiv inför börsåret 2022 om vi tar lite korta perspektivet? Vi är ner 20% hittills. Ja, precis. Ja. Som jag ser det, vi kan ju antagligen gå ner med. Det är inte helt omöjligt, men att jag tror vid något tillfälle så hittar du en botten. Och det brukar ju oftast bli inom 6-9 månader. Nu börjar själva nedgången här för ett tag sedan. Så att det kommer att ta lite tid, men det är ju ingen som kan pricka botten ändå. Men däremot så har man lite tidperspektiv så ska det nog kunna bli betydligt bättre. Men var försiktig. Ja, det är uppfattat. Ja. Bra. Ska vi fråga Stefan om man vågar sig på en gissning ändå för helåret? Om man vågar sätta en procentsats på det här. Minus 20 hittills år, vad tror du vi slutar på 2022? Jag tror definitivt att vi slutar på minus. Och det är väl inte orimligt att sluta minus 10-15 kanske.
Någonting i den stilen. Men jag hoppas att det blir bättre än så. Ja. Då ska vi upp lite härifrån. Ja, det ska vi. Ja. Andra ord. Härligt. Ja, utmärkt. Stort tack Stefan för att du kom hit idag. Och är man nyfiken på att ta rygg på dig och dina investeringar så hittar man dig på Case. Då, stämmer bra. Och nu ska vi faktiskt gå vidare i programmet och prata om ett annat glödhett ämne. Och det är råvaror. Så sitt kvar, vi är strax tillbaka. Varmt välkomna tillbaka och programmet det fortsätter rulla på. Vi ska ta och prata råvaror. Det är nämligen så att råvarupriserna de har stigit kraftigt under 2022. Främst energipriser såsom olja och naturgas, men även livsmedel såsom vete och majs. Vart ska råvarupriserna ta vägen någonstans? Ja, det ska vi reda ut här tillsammans med Christian Kopfer, råvaruanalytiker på Handelsbanken. Välkommen! Och sen har jag även med mig Erik Strand, grundare, förvaltare AUAG Fonder. Välkommen Erik. Hör du mig Erik? Hör du mig? Nu hör jag dig också. Ja. Härligt. Du, vart befinner du dig någonstans? Får jag fråga? Närheten av Monaco. Där var ju det internationella fondforumet här i förra veckan. Så att hängde på. Spännande, spännande. Men du, så här, vi hugger tag i oljepriset. Christian, jag är med dig här i studion. Det har pratats mycket olja. Kraftigt upp i år. Nu cirkulerar det någonstans kring 100-110 dollar fatet. Vart ska oljepriset framåt? Man ska komma ihåg lite var vi kommer från. Oljan faktiskt nu än efter att Ryssland valde att invadera Ukraina. Och grundproblemet på oljesidan är ju att samtidigt som världen eller bolagen investerar mindre, vilket är ju dit som många vill att det ska gå. Ja. Politikerna, det är ju i linje med det politiska viljan. Så långt tror jag man är ganska nöjd. Men problemet är ju att världen vill ha mer och mer olja hela tiden. Så att snart om några månader kommer världen att förmodligen konsumera mer råolja än vad man någonsin har gjort tidigare. Och det är i kombination med då att det produceras för lite och investeras för lite i förhållande till efterfrågan. Det är det grundläggande problemet. Sedan finns det några andra mekanismer med OPEC som försöker, ja, de kallar det för stabilisera marknaden. Men egentligen är det ju handlar det om att få så höga priser som möjligt. Så länge som den obalansen är kvar, nu har vi en obalans, då är ju hög risk att priserna fortsätter uppåt. Sen har vi ju alltid det konjunkturella mönstret. På så sätt att det finns ju, om konjunkturen blir svagare, vilket är väldigt mycket som pekar på just nu, så får ju det ett underliggande tryck på råoljan. Men det grundläggande problemet med för hög efterfrågan. Det är fortfarande kvar och det leder ju snarare till högre priser även om man tittar på lite sikt. Just det. Och för det du huggit tag i att det är ju lägre nu än invaderingen. Alltså det stack ju någonstans upp till 130 dollar fatet och sen nu har vi ju ändå kommit ner lite. Mm. Men det låter ju på det då som att efterfrågan är hög. Vi har begränsat utbud i och med att man sanktionerar och inte vill ha Rysslands olja. OPEC kanske kan bistå med lite utbud men inte så mycket för de vill också ha pengar. Mm. Det talar för att priset ska upp med andra ord. Ja men det gör det. Sen tror jag Rysslands olja kommer du hitta tagare egentligen. Jag tror du kan hitta asiatiska länder. Indien köper mer. Kina kommer förmodligen köpa mer av den ryska oljan. Kanske även Japan. Så det finns ju, jag tror det är inte där som det grundläggande problemet. Däremot så fanns det ju en rädsla först att den skulle totalt sanktioneras globalt. Den ryska oljan. Att det inte skulle finnas någon tagare. Och då får du ett underskott kanske direkt på 5 miljoner fat. Vilket är den ryska exporten. Men världen konsumerar mer och mer olja samtidigt som OPEC håller nere hyfsat. Och sen har man varit ganska orolig för att amerikanerna ska komma tillbaka på den skifferoljebaserade produktionen. Men det är man mindre och mindre orolig för. Vad skulle vara problemet med det menar du? Ja, men investeringsdisciplinen. Kassaflöde. Man har fokuserat mycket, mycket mer på kassaflödesgenerering på skifferoljebaserad produktion onshore i USA. Tidigare har ju den typen av produktion nästan alltid kommit tillbaka i väldigt hög omfattning. Om det har haft priser på sig runt 70-80 dollar eller något sådant. Nu ligger vi på 100 och vi ser inte någon sån här jätteökning i USA. Och det ökar ju självförtroendet i OPEC för att fortsätta hålla nere sin produktion. För man ska komma ihåg att den organisationen är egentligen bara ute efter att skapa så hög den miljön som skapar så höga priser som möjligt så att inte amerikanerna ska komma tillbaka på marknaden och förstöra och ta marknadsandelar. Just det. Mycket stor politik kring oljan också. Vi ska se om vi kan hugga tag i den. Men Erik, jag vill kasta in dig. Du pratar mycket ädelmetaller.
Guld och silver, det fick ju en liten initial skjuts i samband med invaderingen av Ukraina. Men sen så har det ju kommit tillbaka en bit och kanske tappat mer än vad många tror. Vad är dina tankar om guld och silver? Alltså, vi brukar ju alltid säga att när guld går upp på grund av politisk oro eller här då ännu värre krig, så de uppgångarna brukar oftast komma ner, och det är inte det som driver det långsiktiga priset på guld och silver. Så att det är en ganska förväntad bild. Vad som är viktigt att se här nu, det är ju att guld i dollar är flat i år, alltså 0% ungefär, medan det är ungefär plus 8% i svenska kronor. Det är plus 17% ett år bakåt i svenska kronor. Och det är väldigt viktigt, om man är svensk eller europeisk investerare ska man titta på euro. Är man svensk investerare ska man titta på priset i kronor. Och det är väldigt viktigt så att man inte stirrar sig blind på dollarpriset. För där är det som sagt, där har det varit flat i år. Men det beror ju då på som sagt att dollarn har varit så enormt stark. Det är den enda traden som har funkat för de flesta handlarna, det är ju att gå lång dollarn. Och det har ju alla gjort nu i princip sedan ett år tillbaks. Och vad tror du? Kommer det vara fortsatt lång dollarn som gäller? Eller hur ser det ut? Jag tror vi närmar oss. Vi är någonstans nära toppen på lång dollarn. Alla sitter nu på samma sida. Alla har gjort den traden, så alla är där. Så det är inte så mycket mer kapital som kan gå dit. Det går inte att säga vilken dag det vänder. Men jag tror att vi är väldigt nära den vändningen. Och då är ju riktningen den andra. Och då tror jag att vi kommer att se en hel del rörelse. Både inom råvarusektorerna och de olika råvarorna. Och även i börsen. Men du sa det här att initialt i krigssammanhanget så är det liksom, då kan det rusa lite men sen faller tillbaka, för det är inte det som driver den långsiktiga trenden. Vad är det som driver den långsiktiga trenden för ädelmetallerna? Ja, det är ju helt enkelt, som guld och silver är valutor i det internationella valutasystemet, så är det ju mängden skulder och krediter som skapas som driver priset. Ja. Jag brukar ibland säga att guld är en konstant. Och då kan man ta ett exempel på euron som startades då 1999, 22 år sedan. Att den har förlorat 84% av sitt värde mätt i guld sedan introduktionen av euron. Så att det är egentligen det som är konstanten, och mängden pengar i systemet som skapar en inflation då, som vi har sett. Vi har sett tillgångsinflation, nu ser vi prisinflation. Det är att pengarna blir mindre värda helt enkelt. Och det borde ju allt annat lika då vara positivt för en sån konstant som guld och silver. Hur ska man se på silver i kontextet guld då? Jag bara repeterar det. Det borde ju allt annat lika då vara positivt, den här prisinflationen vi ser. Och sen var egentligen min fråga då, guld är ju den här konstanten, men hur spelar silver, vilken funktion fyller silver i hela det här kontextet? Ja, bara för att sammanfatta då, så guld har ju då varit väldigt starkt i euro och med nya all time highs i år och i kronor, så att det har inte varit svagt, och när dollarn reverseras så kommer guld gå väldigt starkt i dollar. Tittar man på silver så är det lite mer, där är ju 50% investering, 50% råvara för industrin, och ett väldigt viktigt ämne i industrin eftersom det är det ämne som leder elektricitet och värme bäst av alla ämnen. Och där kan man väl se, det är ju inte bara guld och silver, även koppar har ju haft problem nu den sista tiden, och mycket av det beror kanske kortsiktigt även då på oro runt Kina och lockdowns i Kina, hur mycket de kommer att konsumera. Otroligt intressant. Tack så mycket, Erik. Jag tänker att vi ska gå vidare på lite metall, men istället prata basmetaller. Det var ju också en sån här grej som initialt i krigsskedet rusade upp, men har ju egentligen nu senaste 2-3 veckorna tappat ganska så mycket. Mm. Varför tappar basmetallerna just nu? Ja, men det handlar framförallt om en konjunkturell rädsla. Ja. Det har blivit fler. Jag tror vi har varit inne på det ganska länge, ett antal månader. Om att den här extremt breda och helt oöverträffade situationen vi har haft på råvaror. Alltså du kan ju i princip bara sticka upp fingret i luften och gissa på någonting och ta någon råvara, så kan du se att de har handlat på rekordnivåer. Men allt är i princip samtidigt. Får du ett enormt inflationstryck, och samtidigt då som centralbankerna försöker höja värdet på pengar. För det är ju faktiskt det man försöker göra när man höjer räntan och försöker dra ner på inflationen. Så blir ju det också en stor ökade kostnader för konsumenter och för hushåll och företag i allmänhet. Och det är klart att det leder ju, jag tror det finns en väldigt hög rädsla, befogad rädsla för att det kommer bli ett konjunkturellt tryck. Och det drabbar ju basmetaller. Det var ett långt svar, men det är inte så jätteonaturligt. Sen att det exakt går ner vilken vecka och så, det är omöjligt att säga. Ja. Men att vi får lägre priser
med en försämrad konjunktur på basmetall. Man ska komma ihåg att det kommer från väldigt höga nivåer på koppar, zink, nickel etc. Va? Ja. Mm. Så kort och gott, konjunkturen, alltså en hög konjunktur, då bygger vi mer, vi producerar mer saker. Om nu vi ser att konjunkturen viker, för det här har ni inte gjort än, men man ser eller liksom prisar in framtiden. Ja. Det är det nu som gör det. Alltså utbudet kan fortfarande vara lite mindre på grund av sanktioner och krig och allt annat. Men att liksom framåtblickande så ser det lite mörkare ut. Är det liksom... Ja, men det är bra sammanfattat. Analytiker som är själv och många andra, de är ganska duktiga på att se vad händer med utbudet från gruvor och från industrin. Ja. När det gäller just, om vi tittar på råvarusidan. Vad som är väldigt svårt, som är svårare att prognostisera, det är oftast efterfrågesidan. Det är oftast den som får priserna att vända ner och inte faktiskt utbudet. Ja, okay. Så... Det man brukar överskatta efterfrågan i sämre tider och tvärtom kanske i goda. Det brukar bli. Va? Ja. Så att jag tror att det är högst naturligt att det kommer ner. Sedan tycker jag det är påtagligt att investeringarna i ny kapacitet är inte alls på den nivån nu senaste kanske 2 åren som vi brukar se en högkonjunktur. Ah, okay. Det tror jag det kommer ju i kombination med att i princip samhället i hela världen elektrifieras. Så kommer du få en strukturellt ökad efterfrågan. Exempelvis, eller framförallt kan vi säga på koppar. Ja. Det är i kombination med att det inte investeras så mycket. I koppargruvor? I koppargruvor, i ny kapacitet. Ah, okay. Ja. Kommer leda till att vi kommer få nya rekordnivåer om några år. Ja. Inom koppan. Kan det ske så tidigt som i år? Kan det ske liksom inom... Nej, nu är vi alldeles för tidigt. Jag tror vi kanske var framme, om vi ska gissa på något datum, kanske vi är framme 2024, 2025, något sådant. Ja. Spännande spaning. Jag vill prata lite gruvbolag. Vi ska ändå prata aktier här. Du säger att efterfrågan är den svårare att prognostisera här då. Liksom. Gruvbolagen handlas till ganska låga multiplar, en del av dem. Är de ändå befogade eller är det liksom toppnivåer konjunkturellt? Liksom? Svårt ord att böja, men om du hänger med på vad jag menar. Mm. Alltså, det kan ju vara några gruvbolag som handlas till PE, liksom, låga ensiffriga. Mm. Är de billiga eller är det liksom... Det beror väldigt mycket på vilket tidsperspektiv du har. Ja. Om du går in med, om du köper aktier idag... Och du tänker säga att ditt syfte med det köpet är att behålla dem i ett par år, va? Eller säg något sånt där, 1 eller 2 år. Då har vi tyckt under en period, nu ett antal månader att det är förmodligen inte någon bra strategi att ligga lång materialbolag. När jag säger material, då handlar det om gruvor, stål, skog till exempel. Och för att vi ser en konjunkturell försvagning, att vi har varit på väldigt bra vinstnivåer. Och det är oftast att det är ganska, jag ska säga, enkelt att förvirra sig med låga multiplar då. Mm. Multiplarna är oftast som lägst när det är som bäst, och vilket är naturligt också. Ah. Så att det beror lite på vilket tidsperspektiv man har. Ja. Sen tycker jag att nu har du kommit ner på, om man tar aktier som Boliden till exempel, har ju aktien kommit ner rejält. Vi tyckte att han var uppenbart inte prisat för en lågkonjunktur. Men gå tillbaks ett par månader när aktien stod över 500. Ja. Nu har det kommit ner 100 och mer det till. Mm. Nu är det ju mer rimligt, men jag tycker inte att den är snorbillig om man tittar på snittpriser över en cykel eller en lågkonjunktur. Så att jag tror det är för tidigt om man har det perspektivet. Ja, bra medskick. Jag vill kasta in dig här också, Erik. Vad är dina tankar om gruvaktierna? Är de billiga eller är det fort? Lite som Christian säger. Jag lite... vill jag backa lite där. Nu har ju marknaden prisat in enorma räntehöjningar. Och frågan är, vi vet ju fortfarande inte om centralbankerna kommer verkligen gå hela vägen. Beroende på hur mycket det kommer att krisa i samhället. Och istället börja elda på igen. Så att jag tror inte att de minskar pengamängden särskilt mycket. Och de är fortfarande efter kurvan, alltså inflationen stiger mer än vad räntan stiger, så att realräntan är ju kraftigt negativ, så att jag ser inte att ränteproblemet är det stora när det gäller branschen. Många bolag i sektorn har ju också skapat bättre balansräkning och mindre skulder jämfört med många andra sektorer, utan jag tror de stora problemen ligger i sektorer som är väldigt, väldigt räntekänsliga, som inte har intäkter eller bra vinster. Och tittar man på bolagen här så tror jag att det intressanta är ju störningarna i varifrån ska vi nu få alla råvaror som inte ska vara beroende av olika länder. Alltså om det nu då har varit i Ryssland i vissa råvaror och när det gäller jordartsmetaller till exempel och förädlingen där, så att det är Kina, att vi måste ta hem produktionen till Europa, till Sverige, minska riskerna. Och detta kommer ju såklart öka stabiliteten för framöver, men det kommer bli dyrare och högre priser när man deglobaliserar. Ja,
Deglobalisering, det är ett intressant perspektiv. Christian, vad är dina tankar kring det? Deglobaliseringen? Jag tror det ligger väldigt mycket i det. För världen blir mer och mer protektionistisk och den här globala globaliseringstrenden vi har sett under, beroende på vad man, hur långt tillbaka man tittar, men det kanske har varit en tre sådana där stora trender genom decenniernas lopp. Och jag tror definitivt det går mer och mer mot en situation där varje region, eller säg varje världsdel kan vi säga, bör ha möjlighet att ta hand om sin egen råvaruförsörjning. Ja. Och då blir det ju problematiskt om man till exempel tittar på fossila bränslen som framförallt olja och gas. Där är ju Europa helt chanslös. Så det innebär ju då att då måste ju en världsdel som Europa totalt skippa det beroende. Alltså skippa den användningen. Bygga förnyelsebara, liksom, förnyelsebara energikällor och gå över på annat. Men vi är inte riktigt där än, låter det som. Nej, det är vi absolut inte. Det kommer krävas enorma investeringar. Ja. Nu löser man det kanske kortsiktigt genom LNG eller som är flytande naturgas, och då hämtar man det från annat håll. Ja, just det. Och det blir, jag kan lova, det kommer bli dyrare. Det är inte så att man har köpt av Ryssland för att man tycker det är superkul. Utan man har köpt mycket av Ryssland för att det är kostnadseffektivt. Det är det handlar om. Ja. Jag tänker så här avslutningsvis bara. Det låter på dig, Christian, som att du är liksom råvaruprismässigt. Det finns en del fortsatt fallhöjd för några råvaror. Olja då kanske där är ett undantag där det finns fortsatt lite prisuppgångar. Har vi några sista avslutande tankar kring mer mjuka råvaror? Liksom livsmedel? Det ser stökigt ut i kubik, tycker jag. För det, man ska komma ihåg att vi kommer ju in på gassituationen där också tyvärr, av det skälet att naturgas är den vanligaste råvaran när man tillverkar gödningsmedel. Och det kommer mycket från den gasen, kommer mycket från Ryssland. Vi har en stor europeisk spelare som heter Yara som använder väldigt mycket av rysk gas indirekt eller direkt, kan man säga, men då vet jag inte exakt, men då, det kommer till en hubb när man tar in gasen, och mycket av det är rysk gas eller varit historiskt. Och det använder man då för att göra gödningsmedel, och det ser ju väldigt mycket peka på att den typen av produkter kommer att bli dyrare. Ja. Ännu dyrare än vad den ser ut att vara nu, och det höjer ju priset på just det. På såna livsmedel. På livsmedel i slutändan, så det kommer nu blir det mer och mer signaler om att vi kommer få se enorm inflation in i matpriser in i förmodligen andra halvåret i år. Och det ser inte så kul ut tyvärr. Nej. För det är, och tillbaka lite grann det som vi pratade om tidigare med antiglobaliseringstrenden. Så det är också någonting som producerande länder vill hålla dem närmare sig själva. Minskad handel leder oftast till ökade priser och ökade kostnader. Nej, det låter inte särskilt optimistiskt, men det är tur att du förmedlar det här och tur att titta på Nordnet Live, så är de i alla fall förberedda på detta. Jag tänker jag vill avsluta med dig också, Erik. Vad tror du om ädelmetallerna framåt? Alltså, ädelmetaller har väl ganska bra. De har inte flugit iväg som vissa av metallerna har gjort, och har inte den fallhöjden. Och jag tror som sagt att centralbankerna kommer tyvärr att få backa igen för att rädda systemet. Vi har inte alls den styrkan att klara de räntenivåerna man pratar om. Men sist så backade ju Fed vid 2,25%. Och nu pratar man att man ska upp till 3,5%. Jag tror det är mer prat än verklighet, utan jag tror att de snart kommer få börja mjukna, i alla fall när de kommer över 1,5% eller närmar sig 2%. Och det kommer ge full fart till börsen igen. Men däremot så kommer jag ha lite högre ränta, vilket det kommer inte vara lika mycket gratis pengar till bolag som inte är lönsamma, så att vissa techbolag med mera kommer kanske fortfarande ha det tufft. Just det. Och jokern i leken där, tror du att det kommer en till omgång QE? Jag tror att politiskt gångbart så kommer det vara enda lösningen tyvärr framöver. Alltså att dra ner och stänga ner det och få en total börskrasch, alltså med minus 70% eller utan. Även om det skulle vara sunt för systemet kanske någonstans, så tror jag inte det är den vägen de kommer välja, utan de kommer att mjukna. Ja. Det hoppas jag verkligen, för det hade gjort väldigt ont. Det kan jag bara säga liksom, som en egen personlig reflektion. Stort tack hörni. Tack Erik för att du var med och gästade oss från distans. Och tack Christian för att du kom hit till studion. Tack så mycket. Och till er så vet ni ju att Nordnet Live är det absolut inte över ännu. Vi är alldeles strax tillbaka. Då ska vi ta och prata om valets viktigaste plånboksfrågor. Häng kvar. Stopp.
Stort tack till alla er som tittar på Nordnet Live, och ni är många. Väldigt många intressanta gäster och diskussioner hittills, eller hur Frida? Absolut, det är många saker att ta med sig här som sparare. Just det, vi ska göra ett kort nedslag i tyckarsoffan innan vi ska gå vidare till nästa punkt. Peter och Martin, visst var det kul att höra Stefan Edberg där. Offensiv på banan, defensiv i sina placeringar och en imponerande konsekvens tycker jag genom hela sin karriär. Martin, vad säger du? Är det viktigt att ha en strategi att hålla sig till som sparare som man följer i ur och skur så att säga? Hålla sig till en strategi, men samtidigt så måste ju en strategi förändras då och då. Och just nu så är det ju precis som att hålla sig till en strategi som Stefan gör, det tror jag nog är väldigt, väldigt viktigt. Men jag tror också att man ska ju ta de tillfällena som ges. Mm. Vi har fått en hel del tittarfrågor om den här situationen vi befinner oss i just nu. Och många undrar så här, ska man sitta still i båten? Ska jag kliva ur de placeringar som jag förlorat pengar på, eller är det köpläge? Peter, kan vi få en allmän reflektion från dig på marknadsklimatet just nu, hur man ska kunna tänka sig att agera som sparare? Ja du, till att börja med måste jag säga att jag är full av beundran inför Stefan Edberg. Det var jätteväl beskrivet, jag kan skriva under på nästan allt. Jag tror så här, man måste börja med att titta på sin egen ekonomi. Har man en lämplig fördelning? Hur ser det ut med inkomster och risker och skuldsättning och såna här saker? Och sen så ska man ha lagom mycket risk. Och det kan vara att du behöver sälja en del. Det kan också vara att du har möjlighet att köpa på dig lite grann och ska se dig omkring efter någonting nytt att köpa. Så att jag tycker inte att det finns något generellt svar. Jag brukar aldrig försöka liksom ha en åsikt om så här vart börsen ska gå på kort sikt. För det tror jag är väldigt svårt. Men du har ett undantag idag? Nej. Nej, här gör vi inga undantag. Ibland kan man ha en stark uppfattning om vart börsen ska gå, men jag är inte riktigt där ännu faktiskt. Stefan var ju väldigt kategorisk när det gäller krypto, där sa han nej, aldrig. Peter, din åsikt där, krypto är någonting för sparare att ge sig in på. Vad är din personliga åsikt om det också som tillgång? Personligen så är jag supernegativ och har alltid varit det och kommer aldrig ta i det med tång tror jag. Kanske att det kommer att ändra mig lite nu när jag hörde att Stefan var villig att köpa om det faller tillräckligt mycket, vi får väl se. Men jag ser det som att finner man något intressant i det här som någon slags hobby så kan man få köpa lite krypto, det gör man som man vill. Jag förstår det inte och sätter väl punkt där. Ja, vi sätter punkt där. Vi kommer komma tillbaka till er ganska snabbt, men då ska vi byta ämne från tyckarsoffan till valets viktigaste plånboksfrågor. Ja, precis. Och det är ju så att matpriserna stiger, bensinpriserna stiger, boräntorna stiger och i höst är det val i Sverige. Vad vill politikerna göra för din plånbok? Vi har Moderaternas Elisabeth Svantesson med oss, Centerpartiets Martin Ådahl och Vänsterpartiets Ali Esbati med oss. Välkomna till Nordnet Live. Tack så mycket. Är ni med oss? Tack, nu fick vi höra dem också lite grann här. Ja. Det är en väldigt fin panel vi har fått ihop här, Frida. Eller hur? Lite höger, vänster och mitten. Jag vet inte om vi kan säga att valet avgörs här idag, men det ska bli väldigt spännande i alla fall. Och vi ska som sagt inte prata NATO eller integrationspolitik eller klimat, utan fokusera enbart på plånboksnära frågor. Och vi börjar i amorteringskravet. Ja, för det är ju så att jag får ju jag har fått väldigt mycket på senare tid nu frågan om det inte är dags att se över det här amorteringskravet nu när räntorna stiger och det blir tuffare för hushållen. Och det är ju Finansinspektionen som beslutar om amorteringskravet. Men vad tycker ditt parti, undrar jag till er då i panelen. Bör man se över amorteringskravet? Vi börjar med dig, Ali Esbati, Vänsterpartiet. Hör du mig, Ali? Ali verkar ha frusit lite grann på skärmen där. Vi kanske får byta. Precis, då går vi till dig, Elisabeth. Ja, jag är övertygad om att det ni är inne på, att hushållsekonomi och plånboksfrågor kommer att bli en ganska stor valfråga. Den såg vi kanske inte komma för något år sedan, men det är jag övertygad om. Och när det gäller amorteringskraven och liksom bolånekostnader så är det en fråga som kommer att diskuteras mycket här närmaste tiden tror jag. Vi vill ju först och främst se ett höjt bolånetak så att fler kan ta sig in på bostadsmarknaden. Men sen utesluter jag definitivt inte att vi kommer att behöva se över amorteringskraven om vi nu går in i en situation med för hårt pressade hushåll med höga bolånekostnader. Vi kanske, vi vet inte, får fallande bopriser. Då tror jag det är läge att se över dem. Mm, jätteintressant. Martin Ådahl, Centerpartiet, vad säger du? Ja, nej, men jag håller med Elisabeth om, och för lite föregående talare om, att nu går vi in i en riktigt dramatisk period för alla som är sparintresserade. För att det är ju så att
att när nu inflationen stiger, då måste ränteläget stiga från alla centralbanker över hela världen, och då är frågan vad som händer med vår bostadsmarknad. Och jag tror man får hålla i sig lite. Det kan bli dramatiskt det här. Det kan förhoppningsvis landa mjukt. Och då är det ju sådana här saker som amorteringskravet. Det har man ju för att förhindra att det ska bli bubblor, att det ska fara iväg. Och när man går över i en fas där man däremot fruktar att det ska rasa, då är det ju inte läge att ha samma tryck på det. Och vi har redan innan sagt att amorteringskravet får inte förhindra det som är en stor, faktiskt trång sektor i Sverige, nämligen att folk kan flytta dit jobben finns, att de kan, i synnerhet unga människor, kan komma in på arbetsmarknaden där jobben finns. Så vi har beredd att luckra upp det från den änden. Och sen så är det naturligtvis en diskussion nu när det är som det är, att vi kanske är på väg en helt annan fas när det gäller bolånen i Sverige, om vad man ska göra då med amorteringskrav. Ja, och då undrar jag om vi har med oss dig, Ali Esbati i Vänsterpartiet nu. Hör du oss? Nej, då kanske vi går vidare så får vi återkomma. Jag hoppas att du är med oss lite senare. Ja, vi ser dig i alla fall, Ali, om du undrar. Men du verkar inte höra oss. Vi går helt enkelt över till ränteavdraget, från amorteringskrav till ränteavdrag. För det är ju så att staten subventionerar faktiskt en del av våra räntekostnader när vi lånar pengar idag, eller hur? Ja, men så är det ju. Och det är ju flera partier som har varit ute och tuckt till om ränteavdraget tidigare. Att man vill se över det, trappa ner det. Men då är frågan, är det här fortfarande aktuellt nu när räntorna har stigit? Vad tycker partierna om det? Vill ni förändra ränteavdraget? Vi börjar med dig, Elisabeth, igen. Nej, vi hade varken innan det här läget eller nu något förslag på att förändra eller fasa ut ränteavdraget. Och att göra det nu skulle dessutom vara extremt dåligt för de svenska hushållen som pressas av väldigt höga kostnader inom många områden. Så nej, vi har inga förslag att fasa ut och ta bort ränteavdragen. Martin, vad säger du? Ja, jag tänkte att Ali skulle få en chans. Ja, Ali är tyvärr inte riktigt med oss i sändningen här. Han ska få chans när han kommer tillbaka. Nej, men det... Man kan ju vara, jag håller med Elisabeth på den här punkten. Man kan ju alltid vara efterklok och säga, tänk om vi hade gjort som Danmark och börjat fasa ut det här i små mjuka steg så alla kunnat anpassa sig till det. Och att vi fått kanske mer balanserad beskattning och sänkt skatter på andra ställen. Men och att vi inte nu, när de nominella räntorna, så kommer ju ränteavdragens kostnader för innebär ett ganska stort bortfall för statskassan. Men det går inte att vara efterklok. Nu är vi mitt i den här situationen att det är fara och färdig för bopriserna och det är fara och färdig för de här marknaderna. Och då får vi skjuta de planerna och de tankarna längre fram i framtiden till när situationen förändras och problembilden ser annorlunda ut. Så fönstret är stängt för att göra någonting åt räntan? Det är stängt. Mm. Ja, det fanns kanske. Men än en gång, det är det som är politikens realitet. Man får hantera den situation man har när den kommer. Ja. Mm. Okej, och lite grann på samma tema. Bolånetak, du var inne på det lite grann, Elisabeth, nyss här. Bolånetaket innebär ju att man bara får låna till 85% av bostadens värde, vilket har gjort det svårt för många förstagångsköpare framförallt att ta sig in då på bostadsmarknaden. Ska man ändra på det här, tycker ni, så att man kan låna mer än 85%, eller vad kan man annars göra för att minska barriärerna in på bostadsmarknaden? Martin, jag börjar med dig den här gången. Även där har vi diskuterat i synnerhet det här inkomstbaserade, så det andra lagret av tak, det förhindrar ju lite grann för människor att komma in på arbetsmarknaden. Det så försämrar potentialen i svensk ekonomi, och det vill vi förändra på. Så att vi är beredda, och jag hör att det är många andra som är beredda att ändra på det. För det, än en gång, vi går in i en ny fas. Nu gäller det tvärtom att ge folk en möjlighet att flytta dit jobben är i viss mån, eller att kunna bo där jobben finns, bo kvar där jobben finns. Att där finns stora anledningar att se över dem helt enkelt. Och synnerligt det som har inkomstbaserat. Så rent konkret, ni är beredda att se över det här 85%-kravet alltså? Det är vi. Ja. Så det är vi absolut beredda att göra. Ja. Elisabeth, vad säger du i den här frågan? 85%, är det en rimlig nivå eller kan man lätta på det under några omständigheter? Nej, men vi driver ju frågan om höjt bolånetak. Därför att är någonting som vi tror är viktigt, det är ju att speciellt ungdomar får komma in på bostadsmarknaden. Och det är nog så tufft att spara en kontantinsats som vi höjer till 90 som vi ändå föreslår.
Men vi tror att det är helt rimligt. Amorteringskraven har ju vi inte förslag att ta bort permanent. Men som jag sa, i de här svårare tiderna så tror jag att den frågan kommer att komma upp. Och jag är absolut beredd, precis som vi gjorde under krisen, att i alla fall tillfälligt justera amorteringskraven. Men just bolånetaket, att komma in, att få en möjlighet att komma in på bostadsmarknaden, den tycker jag är väldigt, väldigt viktig. Det kom ju för inte allt för länge sedan ett förslag på startlån, en utredning som presenterades. Vad är er åsikt om förslaget på startlån? Det vill säga att man då skulle ha en mindre kontantinsats, man får låna till kontantinsatsen kan man kortfattat säga. Men till lite bättre villkor än om det skulle ha varit ett vanligt blankolån, Elisabeth. Nej, men jag ser inte nödvändigheten av det. Vi har ett väl fungerande ISK-system. Jag är orolig för att en del vill höja skatten, vi vill sänka den. Men där kan man ju spara till kapital. Vi har också med vårt förslag att höja bolånetaket en ganska bra grund. Så i grund och botten så, nej, inte nya system utan använd de som vi har och underlätta för människor att ta sig in, och speciellt unga. Jag ser inte behovet av ett helt nytt liksom, låneförslag. Martin, vad säger du? Startlån, bra eller dåligt? Ja, men i tanken att få in synligt då första gångsköpare på marknaden, den är ju god. Och det är därför vi också diskuterar det här med bolånetaket. Men problemet är ju att vi ser till exempel i Norge när man gjort det, att det gynnar ju de som redan har lite förspänt, de som sparar. Och det är inte fel med det, men det man verkligen skulle vilja göra, det är att rikta sig till de som inte idag sparar, de som inte har föräldrar som är förutseende, de som inte kan på andra sätt spara som Elisabeth och som ni varit inne på här. De, att man ska kunna gynna dem åt eget system. Och det finns ju så här bosparsförslag i Tyskland som är lite mer riktade mot de grupperna. Men som sagt, det här blir ju lite tårta på tårta. Och när man har prövat det här i Norge så har det faktiskt inte gett så bra effekter som man kunnat hoppas. Tack så mycket. Jag tror fortfarande tyvärr inte att vi har Ali Esbati med oss. Vi får gå vidare i programmet ändå. Vi pratar ju sparande och ISK blev ju en het fråga i somras när en arbetsgrupp inom Socialdemokraterna diskuterade tak på ISK. Och sen dess så har ju flera partier kommit med egna förslag om förändringar på ISK. Och då undrar jag, Elisabeth Svantesson och Martin Ådahl, vill ni förändra ISK på något sätt? Elisabeth, du får börja. Ja. Vi vill ta bort golvet och vi vill sänka skatten. Det är ett förslag som vi hade med i vår egen budget i höstas. Jag tror att det är viktigt. Det här är ju en sparform som är populär bland väldigt många. Och det har också gjort att unga, exempelvis som inte tidigare kanske sparade, har fått ett enkelt sätt att vara med och se liksom sin ekonomi växa. Det är någonting positivt och väldigt bra och det ska gynnas. Så jag är orolig för att den här rapporten som Socialdemokraterna kom med, den vill man liksom dämpa just nu. Men jag är orolig att ska man finansiera försvar och andra utgifter åren framöver, då har man sagt att man vill gå skattevägen för att finansiera det. Och jag tror att både ISK och annat ligger i farozonen. Därför att det verkar finnas en ganska stor vilja att hämta hem på olika typer av kapital, höja skatterna. Men det är väl inte vi, utan tvärtom. Ta bort golvet och sänk skatten. Martin Ådahl. Ja, då har vi turen att om Socialdemokraterna vill det så har vi Centerpartiet som aldrig kommer att släppa fram det och inte har gjort det heller under de här åren. Utan tvärtom så har vi ju varit bakom ISK från början och kommer att fortsätta göra det. Och vad vi vill göra i själva verket att man ska ha de här 150 000 kronorna skattefritt och sänka skatten på ISK med då 25 punkter. Så att det är, vi vill ju gå i den andra riktningen, för det är jätteviktigt i ett läge där många hushåll kommer att bli av med sina buffertar. Det är väldigt pressat att man kan fortsätta bygga upp dem. Och dessutom växlar vi nu, som alla vet, över i ett läge där ISK, liksom, som hittills bara har, man har mest sett att räntorna är så låga och så vidare. Nu kommer vi in i en annan fas där det blir högre räntor. Och då får man ju verkligen vara uppmärksam på att då ska man ju inte döda ISK. Man ska inte strama åt ISK utan man ska låta det få klara sig genom den här fasen i krisen. Så att vårt klara raka svar är skattefrihet på en större bas och sänkt skatt på ISK för att kunna bygga upp de här buffertarna hos så många människor och just kunna spara till exempel sitt eget boende eller till andra ändamål. Mm. Det låter bra. Utmärkt, utmärkt. Vi kan inte ha en plånbokssession utan att prata lite pensionssparande också. Vi ska faktiskt inte gråta ner oss i pensionstillägget för då skulle vi få förlänga det här eventet med ett par timmar.
Men vi kan konstatera att vi har fått mycket bra lagstiftning på plats de senaste åren kring pensionssparande, avgiftstak och utökad flytträtt och så vidare. Men vad kan vi göra ytterligare för att underlätta för pensionsspararna i praktiken? Så vad tycker ni till exempel om slopande av tidigare arbetsgivares underskrift vid flytt av tjänstepension eller införandet av en digital pensionsportal där alla svenska pensionssparare kan se sitt fullständiga pensionssparande och också agera på det genom till exempel omplaceringar eller flytt? Jag börjar med dig, Elisabeth. Vad tycker du om det här? Praktiken för pensionsspararna. Men jag vill ändå komma tillbaka till ISK. Därför att det är liksom ett av de bästa sätten att spara för sin framtid, sin pension. Mm. Och att underlätta det ytterligare tror jag är det allra bästa sättet. Sen, de förslag ni lyfter fram tycker jag är intressanta. Därför att vi vill ju verkligen underlätta för gemene man att kunna spara och sätta sig in i de här frågorna och göra det så enkelt som möjligt. Så jag utesluter inte det. Det är inga frågor som vi driver just. Men att generellt sett underlätta för pensionssparare att förstå och se sitt sparande och liksom också, ja, den digitala förslaget som ni har, det är ju intressant. Så det är ingenting som jag har någonting principiellt emot, tvärtom. Så att om vi börjar driva dem, Elisabeth, så kanske ni hakar på. Är det så man ska tolka det? Ja, men absolut. Goda idéer kan komma från många håll, även från dig. Jag litar på dig och vi kan absolut ha en diskussion om detta. Ja. Politik växer fram med nya goda idéer, både här inifrån våra egna partikansli men framförallt ute när vi pratar med människor i olika sektorer och olika väljare. Så då får vi goda idéer och de kan vi förädla. Perfekt, perfekt. Tack för det. Martin, vad säger du om praktiken för pensionsspararna? Finns det något mer som ni ser det som vi kan göra för att underlätta i det området? Nej, men vi är ju, för det första så är vi glada att man liksom inte helt har... Jag tycker det är bra att man lägger den här typen av förslag. För att det har varit väldigt mycket fokus på bara den offentliga delen. Men att, alltså, möjligheterna att kunna få styra mer och få mer makt över sitt eget sparande. Få mer känsla av kontroll över sin egen ekonomi som pensionssparande. Det tycker jag är alldeles utmärkt. Så att, ett intressant förslag. Ibland är ni före oss politiker med viss marginal. Precis som för Elisabeth så vill jag titta på det. Ja, utmärkt. Det är bra. Hoppfulla signaler. Ja, men jättebra. Då har vi lite att jobba med. Det får vi nästan följa upp lite vid något annat tillfälle. Ja, men det tycker jag verkligen. Avslutningsvis ska ni få tala lite fritt ur hjärtat, men inte för fritt. Ni får begränsa er till två meningar ungefär. Vilket är ditt partis viktigaste fråga för väljarnas plånbok? Börja med dig, Martin. Ja, jag skulle kunna svara att vi verkligen vill satsa på att sänka skatten för gemene man så att det finns fortfarande utrymme att göra det. Men jag vill ändå understryka också att man satsar på det som ger växtkraften i svensk ekonomi. Det gäller ju för både spararna och det gäller även för din privata ekonomi att det finns mycket jobb och mycket tryck i svensk ekonomi. Och där är det viktigt att vi får bort de för höga skattekilarna på arbete. Att vi får arbetsmarknaden med både utbildning och bättre regler att fungera bättre så att arbetslösa kommer in och att växtkraften i svensk ekonomi med växande småföretag blir starkare. Så att det är inte bara en fråga om att vi vill att det ska löna sig bättre att arbeta, men det gäller också att växtkraften, motorn i svensk ekonomi, hamnar i fokus igen i debatten. Trots att det är mycket många andra kriser vi har tagit tag i. Okej, Elisabeth. Men det har blivit väldigt dyrt att vara svensk. Och det beror inte bara på Putins krig i Ukraina, utan det beror på politiska beslut. Sen 2014 så är det ungefär 46 skatter som har kommit till eller som har höjts. Och det där påverkar människors plånböcker. Det är många skatter som har adderats. Det handlar om dyrt att tanka bilen, det har blivit dyrare att flyga och så vidare. Och min bild är att vi måste dra tillbaka en del av detta för att se till att människors plånböcker inte gröps ur utan istället fylls på. Och då är inte lösningen att ha bidrag, olika former av kompensationer som regeringen har för att man ska kunna betala sina höga skatter. Det är bättre att sänka skatten. Mm, och en till fråga då, hur mycket av valet då kommer att handla om att priserna stiger för väljarna, tror ni? Ni får hugga på den här frågan. Men jag tror att det kommer att bli en viktig fråga därför att det här berör så många människor. Dels har vi en inflation som vi hade både på grund av politiska beslut men också på grund av kriget och pandemin självklart. Och det här kommer att bli en viktig valfråga. Vem kan köpa Sveriges ekonomi i åren framöver? Vem kan skydda svenska hushåll? Och där har man ju två alternativ att välja på där jag ingår på den ena sidan och tänker prata mycket om de här frågorna under hela valrörelsen.
Vad säger du, Martin? Jag tror att det är jätteviktigt att vi kommer ifrån den här populismen som finns väldigt mycket i svensk politik, som alltid har missgynnat sparande och tillväxt och stabiliteten i svensk ekonomi, och att vi förankrar det här liksom i en vettig mitt. Det tror vi är det alternativ vi lägger upp. Nu var ju inte Ali Esbati här för att ha den andra vänstersidan, men vi försöker att få tillbaka till de här kloka reformpolitiken, för vi kan inte kompensera allt för alla. Ibland får vi göra det, men vi kan inte göra det för alla. Och då måste vi ha en stabil styråra. Vi kan inte köra populistiskt, och vi kan bara bekämpa inflationen genom att vi har en stramare politik på från Riksbanken, och att vi är ansvarsfulla, vi som sitter i finansutskottet och jobbar med statens finanser. Så vi måste tillbaka lite till de här gamla goda värdena som har drivit svensk ekonomi och svensk tillväxt under så många år. Och det tror vi är en vettig politik i mitten som gör det. Då så, stort tack till er båda två, Elisabeth och Martin, för att ni var med oss på Nordnet Live idag. Och glöm inte bort spararna i kommande valrörelse. Och Frida, vi ska väl också kolla läget med tyckarsoffan, eller hur? Ja, men det tycker jag absolut att vi ska göra. Peter Benson, vad är din reflektion efter den här diskussionen som du har hört? Kommer valet att handla om väljarnas plånböcker, eller är det andra stora frågor som kommer överskugga det? Vad tror du? Ja, det är lite kluvna känslor. Jag hoppas faktiskt, all respekt för det fina jobb som Nordnet gör här i de här frågorna, så hoppas jag att valet absolut inte kommer handla om plånboksfrågor. Jag tror att Sverige behöver liksom mycket mer strukturella grepp än några procentenheter hit eller dit på någon av de här områdena som vi diskuterade här idag. Och de stora plånboksfrågorna för människor, det borde ju trots allt vara liksom utbildning, alltså skolan. Bostadspolitiken behöver man ju titta på, men kanske på ett mycket större plan än liksom rena plånboksfrågor. Och sen så har vi alla de andra härliga strukturproblemen som Sverige har kring migration och kriminalitet och allt vad det kan vara. Så att jag hoppas kanske för landet att det inte blir så mycket plånboksfrågor, men vi får väl se. Men är många av oss dåliga på att lyfta blicken och så att säga se de stora frågorna som något som i förlängningen ju påverkar oss och vår privatekonomi? Vi är människor, så vi är både vår egen plånbok och att vi ibland lyfter blicken och tittar på helheten. Och båda sakerna är relevanta, men jag tror att det vi egentligen skulle behöva mer av är ju att vi kanske tittar lite mindre på den egna plånboken och lite mer på vad som är bra för landet på lite lång sikt. Och där tycker jag faktiskt att Martin och Elisabeth hade rätt bra svar på där de fick tala fritt där. Så att det är lite hoppfullt. Martin, har du någon önskelista till politikerna som de bör tänka på ur ett spararperspektiv? Absolut har en önskelista, men första punkten på den önskelistan är just det som ni pratar om här nu med investeringssparkontot, att faktiskt låta det vara på det sättet som det är, och vi har lite tankar om att sänka skatten på det också, och det tycker jag absolut är bra också, men jag tycker att vi har ett system med hur vi beskattar vinster och tillgångar och finansiella tillgångar som jag tycker är riktigt, riktigt snyggt. För också om du tittar på det utifrån ett globalt perspektiv. Du kan också välja liksom en vanlig aktiefond på där du får beskatta din vinst sen. Eller då den här schablonbeskattade. Och jag tycker att det där gör vi väldigt, väldigt bra. Så låt vara, eller för den delen, sänk skatten på det. Det kommer till att gynna fler och få fler att bli intresserade. Och två saker till. Den andra är, vi måste hitta de där sakerna som gör att fler faktiskt börjar spara. Och att göra det med hjälp av skatt och att förenkla det med investeringssparkontot är en viktig del i det. Men jag tror att vi kan göra, och vi behöver göra, flera initiativ också utifrån ett politiskt perspektiv. Den tredje på önskelistan, för fråga om önskelistan och sånt, hur många punkter det var. Det är ju just pensionsmarknaden och rörligheten på pensionsmarknaden. Alltså jag tror att vi svenskar mår bra, och vi ska ha ett fritt val på hur vi placerar vår tjänstepension. Om vi vill betala väldigt mycket för något eller inte. Så det som ni pratade om nyss här med en central eller någonting som blir enkelt att faktiskt liksom ta sin mats ur skolan om man inte är nöjd med skolan. Det tror jag är jätteviktigt också. Så de tre står på min önskelista. Ja, det är ord och inga visor. Bra där. Tack så mycket, Martin och Peter. Och Nordnet Live dundrar vidare. I nästa programpunkt så ska vi prata om ett par riktiga spararfavoriter. Missa inte det.
Varmt välkomna tillbaka till Nordnet Live. Investmentbolag i populära aktier hos våra privatsparare. Med ett starkt 2021 i ryggen så är det nu lite mer röda kursutvecklingar vi har sett för 2022. Hur navigerar dessa duktiga investerare i det sura börsklimatet? Med mig har jag ju Patrik Tigerskjöld, ordförande i Bure, och Per Brilliot, vd för VNV Global. Välkomna hit hörni. Tack så mycket. Tackar. Det här är ju för mig, vi ska sitta här i en kvart och jag ska få prata med två investmentbolag. Jag kan liksom inte tänka mig någonting bättre. Jag mår riktigt bra här faktiskt, det ska jag ärligt säga. Jag vet att en del tittare vet att jag har en liten förkärlek för just investmentbolag. Så att det är extra kul att få ha den här punkten tillsammans med er. Jag hoppas att ni också kommer att känna samma. Vi får väl se här efter. Men vi börjar liksom med pengar det berör. Det är vare sig vi vill erkänna eller inte. Men det drar ner humöret när det är lite sämre tider. Hur gör ni för att hålla huvudet kallt i det här sura börsklimatet? Om man börjar med dig Per. Oh, jag hoppas att du ska börja med Patrik. Men huvudet kallt, det man får planera sin portfölj liksom, helt enkelt. Och det är ju inte den här volatiliteten, den har hållit på länge. Det har liksom kommit såna här perioder tidigare. Det kommer komma igen. Så att man får ha liksom en reserv för att det såna här grejer kan hända. Och då blir det lättare att hålla huvudet kallt. Men huvudet kallt, det är jobbigt när det är så här volatilt och marknaden är osäker och marknaden för kapitalanskaffningar stänger. Så tycker man inte det är jobbigt, då kanske man inte ska hålla på med det. Men det är bra liksom att ha varit igenom det förut, känner jag. Ja. Och lite perspektiv. Ja. Vi ska hoppa på det lite mer sen också, men Patrik, jag vill även höra dina tankar. Det här är inte första börsnedgången du har sett, gissar jag. Nej, men det går ju inte att hålla huvudet kallt. Man blir ju engagerad och passionerad och olycklig. Och det är ju liksom en del av den kreativa stressen. Mm. Och jag tror att det är det vi är duktiga på, att anpassa oss, hitta nya lösningar och spela bollen när den ligger. Det är precis det vi är bra på. Ja. Men det är jobbigt. Jättejobbigt. Jag kan bara hålla med. Men om vi så här då, vad är känslan där vi står just nu? Är ni ganska så optimistiska eller är ni lite lätt avvaktande? Eller är vi till och med lite negativa till den fortsatta börsutvecklingen? Vad säger du Patrik? Jag är i grunden optimist alltid på något sätt. För jag tror att vi tenderar att vara väldigt duktiga på att identifiera problem. Men vi ser ofta inte alla möjligheter som finns där ute. Och vi blir alltid överraskade över alla positiva grejer som händer. Ja. Så att i grund och botten ska man vara optimist tror jag. Man får väl sätta det här i perspektiv. Vi har haft 7-8 år en fantastisk kapitalmarknad. Otrolig uppgångar. Det har varit en enorm uppvärdering. Mycket beroende på de här extremt låga räntorna. TINA, there is no alternative, var ju liksom ledordet under hela fjolåret och långt innan dess. Plötsligt, vad har hänt? Allt detta ställs på huvudet. Vi vet inte. En olycka kommer sällan ensam. Vi har haft massa olyckor här plötsligt på ganska kort tid. Och det har gjort investerarna väldigt nervösa och osäkra. Var ska jag ta vägen? Går vi in i är den här 30-åriga räntetrenden bruten? Går vi in i någon form av stagnationsliknande miljö och sådär? Och innan investerarna hittat liksom tillbaka till någon form av lugn och ro och lyckas omplacera sina portföljer på ett bra sätt, så kommer det vara stökigt. Sen hur lång tid? Väldigt svårt att säga. Men om jag bara tittar på våra bolag så tycker jag ju fortfarande att resultatet från dem är ju bra. Så det ger mig i alla fall en viss trygghet. Ja. Bra, långt utförligt svar. Jag tackar för det. Per, har du någonting att tillägga? Nej, det har jag inte. Det kan inte säga det bättre. Ja, men om jag ändå ska tillbaka till kärnan i frågan. Är vi liksom optimister, pessimister eller avvaktande? Liksom? Nej, men absolut optimister. Men ödmjuk för att man vet aldrig hur länge den här osäkerheten består. Men vi vet att den kommer att gå över. Ja. Att någonstans så kommer räntorna stabiliseras. Vi vet inte om det är på 4, 3 eller 5%. Den osäkerheten är också jobbig. Och sen så utöver det allting annat. Så att, men vi vet att om ett tag så vet vi ungefär hur det ligger. Och då får man justera. Och sen så får man liksom avgöra om de bolagen man håller på med klarar av liksom cykeln. Och liksom, tack och lov så investerar i bolag som är liksom, vi investerar inte i dem för att de ska funka på 1 eller 2 kvartal, utan det är på 10 år. Och då känner jag mig väldigt trygg i liksom att den här digitaliseringen och så vidare kommer fortsätta. Men absolut optimistisk. Härligt.
Jag tänker så här, för lyssnarna, det kan ju vara kul att bara få höra med era ord vad bolagen ni representerar. Vad är det ni faktiskt investerar i? Om vi börjar med dig, Patrik. Bure. Vad gör Bure? Bure är ju ett, precis som du beskriver, ett investmentbolag med en ganska koncentrerad portfölj. 14 bolag har vi. Man kan säga rent generellt så är den röda tråden i den verksamheten är att de bolagen är produktägande bolag baserad på väldigt ofta svenska innovationer och uppfinningar. Och sen försöker vi sälja de här produkterna globalt i smala nischer. Så det är liksom kärnan i det vi håller på med. Men vi håller på inom många olika branscher då, så det är både elektronik, det är medicinteknik och av olika dimensioner. Så att det är, högteknologi är också en sammanhängande faktor här. Och är man alltid, liksom, producerar man sin produkt eller köper man in? Eller vad är det liksom? Normalt sett producerar vi våra produkter, men vi har mycket underleverantörer också naturligtvis. Men alltså, vi är väldigt måna om att ha en innovationshöjd i produkterna försöka vara världsledande i det vi håller på med. Just det. Jag ska bita lite i det här med koncentrerad portfölj sen, men jag vill även höra dig, Per. VNV Global. Ja, vi investerar i bolag med starka nätverkseffekter som är inspirerat av Blocket, Hemnet, den typen av affärsmodell där det blir liksom, det blir väldigt, med tiden väldigt, kan bli väldigt höga inträdesbarriärer och blir som naturliga monopoler. Det är liksom härligt att äga monopol. Och det här gör vi har 70 bolag i portföljen, inte för att vi, egentligen inte för av diversifieringsanledningar, utan bara för att vi har en hög aktivitetsnivå, investerar i bolag ganska tidigt och sen så är vi med och finansierar dem länge. Inte en del i Sverige, men inte bara i Sverige, utan viktigare för oss att de har potentialen med de här nätverkseffekterna. Och sen så kan de finnas lite varstans helt enkelt. Är det tidigt innan den där nätverkseffekten har blommat ut, eller måste ni liksom se att den finns på plats redan? Och sen? Nej, vi har en liksom riskaptit så att vi kan investera i bolagen när de är unga och också när de alla är involverade i någon sorts liksom digitalisering av en existerande område. Så vi kan ta risk även på liksom hur nätverkseffekterna kommer liksom fungera, men också på liksom bolagsbyggandet. Så att, jag får lite teknikhjälp här nu. Ja, men super. Men så, ja. Vi kanske har likt Patricks portfölj liksom mer 10-14 bolag som är viktiga för de närmsta åren. Sen så de andra 60 är liksom väldigt unga och kommer kanske vara viktigare om 3 år. Just det. Nej, och så är det ju när man har en portfölj. Då vill man ju ha bolag som befinner sig i lite olika faser. Några som så att säga levererar nu och några som står lite grann på tillväxt och kanske ska leverera för framtiden. Så ser ju även vår portfölj ut i många dimensioner. Och om vi ska då toucha på just tillväxt. Vi står i ett börsklimat nu där just tillväxtbolag värderas ner kraftigt, milt sagt. För er, Per, ni har en portfölj med väldigt mycket onoterat. I princip bara, det är ju några som är nu då börsnoterade, men vad säger liksom portföljbolags-vd:arna när du pratar med dem? Märker vi att tillväxten avtar eller är det här bara marknaden som prisar ner det? Nej, tillväxten avtar inte. Men det är en konversation med dem sådär. Nu kanske marknaden är stängd, du måste se över dina kostnader så att du har saken i egna händer. Ja. Att du inte är tvungen att resa pengar när marknaden är stängd. Då blir det jobbigt. Så den konversationen är, och ibland så måste du ju liksom sänka tillväxten för att öka visibiliteten på att du har pengar nog så att det räcker. Så den konversationen är väldigt aktuell kan man säga. Men alla är ju, går igenom liksom stark tillväxt. Men det är just att så här, kapitalanskaffning, det är svårare i den här tiden just nu. Ja, absolut. Men ni är där och stöttar era bolag i så liksom stor utsträckning ni kan. Absolut. Ja. Härligt. Jag tänker Patrik, för Bure då, ni har en mer koncentrerad portfölj. När det är mer volatilitet i marknaden, ja, men då blir också en koncentrerad portfölj svänger ganska mycket mer. Förändrar ni någonting i det här läget eller står liksom strategin fast? Nej, men strategin står nog fast. Alltså, baksidan på det du säger då, det är väl så att vi har fallit ganska mycket i år. Uppsidan har ju varit de senaste 7 åren. Ja. Där vi har gått upp väldigt kraftigt också. Så att jag menar, man får inte glömma det. Man får inte glömma det, utan man får trösta sig med det lite grann. Ja, ja. Hur mycket följer ni aktiekursen på era bolag? Vad säger du, Patrik?
Jag följer det ordentligt. Ja, Per? Ja, absolut. Ja, det går liksom inte att blunda för den. Ja. Men jag tänkte så här, man får inte vara reaktiv. Hur gör ni för att inte bli reaktiva? Framförallt i sådana här lägen. Det är lite mer röda siffror. Nej, men jag tror att jag är väldigt fokuserad på våra bolag och vad de ska uppnå och åstadkomma. Alltså aktiviteter ute i verksamheterna. Det är liksom det som jag blir riktigt glad över. Sen följer jag i börskursen och det är klart att det, man påverkas av det. Men det, är väldigt, det är en annan verklighet skulle jag säga. Utan det är hur det går för bolagen. Men mitt största problem just nu, jag vet inte hur ni har det, men det är ju liksom den här enorma problemen med hela logistikkedjorna och materialförsörjningen. Kina, Shanghai är ju fortfarande delvis stängt, det påverkar våra bolag, vad får det för långsiktiga konsekvenser? Alltså den typen av frågeställningar lägger vi ju väldigt mycket tid på. Per? Ja, alltså, vi har under de här 20 åren som jag har varit hållit på med det här bolaget så har vi hela tiden jämfört nya investeringar med vår egen aktiekurs. Vi har liksom varit kanske liksom extremt aktiva i att om vi handlas på för stor rabatt så blir det för attraktivt att köpa den aktien, vår egen aktie, och lägga ner den mot nya investeringar. Det är hela tiden en balans, men så också, nu är jag stor aktieägare och liksom, jag har liksom egentligen alla mina pengar i VNV Global, men också ur professionellt så blir det liksom en aktuell frågeställning hela tiden. Så att även aktiekursen är superviktig. Ja. Och har ni mandat att göra återköp? Ja. Ja. Och gör ni återköp? Ja, det gör vi. Ja. Har Bure mandat för återköp? Absolut. Ja. Och vi har historiskt köpt tillbaka väldigt mycket aktier. Men här gäller det att fokusera på rätt grej. Det som är riktigt viktigt långsiktigt är ju värdeskapandet. Mm. Värdeskapandet blir marginellt om vi köper tillbaka egna aktier. Lyckas vi få dubbla eller tredubbla värde på våra innehav, då händer det grejer. Ja. Ja. Det är nere i bolagen, det är där man ska... Ja, vi måste ägna oss åt rätt saker, så att säga. Det är viktigt. Ja. Men du, Patrik, vi måste prata lite SPAC också. Ja. Bure var ju först i Sverige med att lansera en SPAC. Mm. Alltså ett bolag börsnoterat som ska förvärvas igen. Hur går det med jakten på att hitta ett hållbart kvalitetsbolag som ni kan ta till börsen? Jag vet inte, har någon sett någonting ännu, så att, men vi håller på. Man kan säga så här att det var väldigt bra lansering förra året då i mars. Och sen blev ju, så att säga, marknaden var ju extremt het under slutet av förra året. Det sprutade ju in bolag till börsen. Så att det är klart att alla som ville gå till börsen hade väldigt många alternativ. Nu ser ju den verkligheten ganska annorlunda ut. Ja. Vilket gör att för oss då, som ska vara, så att säga, kunna få hitta en intressant affär med någon som vill ta sig till börsen. De möjligheterna har ju ökat väsentligt i år. Ja, för ni har ju redan börsnoterat den här påsen pengar. Den finns där, nu ska den bara hitta ett kvalitativt bolag att para sig med. Absolut, så är det. Och hur lång tid får ni, liksom, hur har ni på er innan ni måste... 3 år har vi på oss från det vi startade. Så det var mars 2001, alltså det är mars 2004. Ja, så det är ungefär då lite mindre än 2 år kvar. Ja. Så jakten fortsätter. Per, du har ju också lite erfarenhet av SPAC. Babylon, ett av era större innehav. Ja. Gick ju till börsen via just en SPAC. Just det. Vad är erfarenheten? Är det ett bra sätt att ta ett onoterat bolag till börsen? Att backa in en existerande verksamhet in i ett noterat bolag. Liksom, man har ju hållit på. Det har alltid den möjligheten funnits. Så det tror jag kommer finnas kvar. Och på sätt och vis är det väldigt bra att de här SPAC-arna har liksom organiserat det. Sen så blev det väl liksom lite för hett, i alla fall i USA. Jag är dålig på, för jag tror att vi har en svensk variant av det. Liksom. Men också när de här två bolagen som jag noterade via en SPAC-miljö, när de väl noterades, då var det ju liksom, blev det ingen likviditet, det blev liksom inga ägare som kunde kolla på det. Det blev liksom, nej, men de blev liksom dåliga out the door. Sen så tack och lov, vi har inte sålt, tänkte inte sälja på SPAC-noteringskursen och ännu mindre efter de har gått ner, utan nu har de access till publik kapitalmarknad. Det var det man ville ha nu. Det är bra, ja. Men det har ju varit en sisådär start på public life. Där tror jag det kan bli väldigt annorlunda med vår SPAC, för att vår SPAC har ju det faktum att den är färdigfinansierad från början. Pengarna är där. Just det. Så att om man gör en affär med någon som säljer in sitt bolag till det här, då är ägarstrukturen klar från början. Och det tror jag är en väldigt viktig del. Då får man ett antal tunga, institutionella, långsiktiga ägare som ägare. Och det skapar en annan typ av stabilitet i många av de amerikanska strukturerna som måste omfinansiera förvärvet när det görs. Ja, okej. Jag tror ni har ju liksom långsiktiga pengar. Och de här SPAC-arna var ju fulla av hedgefonder som var där för en kortsiktig optionalitet. Ja. På, liksom, så att, ja.
Och när den optionaliteten försvann, då märkte man att likviditeten blev rätt skral. Ja, ja, precis. De sålde. De hade ingen aning om vad Babylon gjorde. De sålde ändå, för de hade haft sin, de har ju kvar sin optionalitet på ett annat sätt. Just det. Så att, ja. Men det känns som att det är lite bättre. Men vi är ju, alltså, SPAC:en är ju, den här, vi har tagit en amerikansk modell och fört den till Sverige. Vi har gjort en folkhems SPAC. Ja. Det är en sån här, du vet, ja, lite trygg och robust och ganska, ja, det är, ja, kanske inte lika sexy, men kan nog vara väldigt bra ändå. Och om nu då ett bolag förvärvas ihop med den här ACQ Bure, vad liksom, vilka blir ägarna då? Bure är ju en av många ägare. Vi har ju sagt, ja, Bure äger 20% av SPAC:en, ja, och har ju haft en uttalad ambition att det här ska då, SPAC:en ska bli ett nytt portföljbolag i Bure-portföljen. Mm. Så vi har ju sagt från början att vi ska ju försöka hitta ett riktigt intressant bolag via den här möjligheten, ja, som sen ska bli en viktig del av Bure långsiktigt. Så det är väl ett bra sätt att uttrycka långsiktighet på. Ja. Och om vi ändå är inne på långsiktighet då, vilka är längsta innehaven ni har haft i portföljen? Har du det på rak arm? Ja, absolut. De två längsta är faktiskt de två största. Det är Micronic och Vitrolife. Ja. Och ungefär hur länge? Ja, men, över decenniet? Ja, vi pratar ju 90-tal och 80-tal. Okej, ett gäng decennier. Ett gäng decennier. Ja. Per, liksom, hur viktigt är långsiktigheten för er? Det tar ju tid med de här nätverkseffekterna att få blomma ut. Hur långa innehav har ni haft? Våra bästa innehav har vi haft i liksom strax över 10 år. Ja. Och det är väl det är bra. Jag drömmer om att ha frihetsgraden nog i något innehav så att man kan behålla det för alltid, liksom i den horisonten. Ja. Och så kan det bli kassaflödespositivt och så kan man återinvestera den kassaflödet. Men ofta så är det svårt att managera det. Det är andra ägare som vill göra annat och sen så blir man av med det. Ja. Men långsiktigheten är ju A och O. Det är därför de här svenska investbolagen tycker jag är så fina investeringsplattformar. För man har permanent kapital och det är inte så vanligt. Nej. På vilket sätt är det inte vanligt menar du? Nej, alltså utomlands eller? Nej, precis. De som vi konkurrerar med eller saminvesterar med, de har ju fonder på 7 år plus minus. Och då att äga, hitta, köpa, investera, äga och sälja på, det är för kort. Ja. Och det är riskkapitalfonder och sånt där, du hittar dem? Så att, ja, precis. När man investerar tidigt så är det, ja, venture capital-fonder oftast som är... Till och med det, ja. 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 Men spännande. Men så här, tillbaka lite personliga egenskaper. Ni är båda duktiga investerare och erfarna. Ni har varit med i marknaden under en lång tid. Vilka egenskaper tror ni liksom har gynnat er och gjort att ni har valt den här karriärsbanan ni har valt? Vad säger du, Patrik? Egentligen är min fråga så här, vilka egenskaper är bra att ha som en investerare? Man måste våga ta risk, vara riskvillig. Ja, ja. Jag tror att man måste i grunden vara lite optimistisk. Och sen tror jag att en väldigt viktig egenskap är att man heter det måste våga inse det man har gjort fel. Alltså att våga ifrågasätta sitt eget, så att säga, perspektiv och hur man gör. Att vara lyhörd för andra perspektiv, men ändå våga ha en viss envishet. Jag kan bara själv reflektera över att det är ju risk är lätt att ta, eller det är, så här, det är inte alltid lätt, men det är lättare än att vara självkritisk. Det är just någonting när man ska utvärdera sin egen förmåga och val man har gjort. Mm. Den är ju jobbig. Hur gör du det? Men jag upplever faktiskt att de allra flesta människor som jag träffar i våra verksamheter är väldigt försiktiga. Ah, okay. De är livrädda för att göra fel, de är riskaverta. Ja. Och en av mina uppgifter är ju att få folk att inse att men det finns en möjlighet här. Ja. Ni gör ju det här så bra redan. Det är ju bara att göra ännu mer där så blir det ännu bättre. Att ge dem självförtroende att våga göra saker. Det är faktiskt viktigare än vad du tror. Ja. Jag ska ta med mig det. Per, vad säger du? Nej, jag kan inte... Jag säger samma som Patrik. Det är liksom att vara optimistisk, ja, att liksom våga se de här möjligheterna och sen så liksom våga liksom hålla andan och liksom ta risken. Ja. Hoppa. Men sen så är det, jag vet inte, det här grundarna kring Avito, vi pratar mycket om det här med som Björn Borg hade, att man orkar vinna. För det är också, det kommer perioder som nu som är jobbiga. Och sen så att inte liksom ha optionalitet, att inte behöva sälja eller orka ta sig igenom när det är tufft. Jag säger inte, jag har liksom, det finns ingen... Ja, nej, men det är också viktigt. Ja, men det kommer att komma bättre och sämre perioder. Ja. Se till att ha huvudet kallt, vara tålmodig och inte ha satt sig i riskstrukturer som gör att man måste sälja i sämsta tillfället. Jättebra tankar, idéer och medskick.
Stort tack för att ni båda tog er tiden att komma hit till Nordnet Live. Tack, det var roligt att vara med. Ja, det var jättekul. Och för en investmentbolag nörd som mig så har det varit en ära på många sätt. Faktiskt. Jättekul. Tack. Jag vet för er tittare att Johan, han hänger borta i tyckarsoffan. Vi ska se vad gänget där borta säger om saken. Det stämmer bra. Jag står här vid tyckarsoffan och den här är så mysig och intim så jag får faktiskt inte plats i själva soffan. Den får stå bakom Martin och Peter och prata över era huvuden. Hoppas att det är okej. Okay. Vad tycker vi om programmet hittills, Peter? Jättebra tycker jag. Väldigt intressant. De flesta personer har sagt väldigt, väldigt bra saker tycker jag. Mm. Jätteintressant och bra. Martin? Jag tycker väldigt mycket klokskap som man liksom vill ta med sig. Peter och jag antecknar för fullt här. Mm. Och ett tema har ju varit den här ganska tuffa börsen för spararna hittills under 2022. Nästan som en cocktail utav olyckliga omständigheter. Det är inflationer, det är höga räntor och det är högt värderade bolag. Och det är dessutom krig och lite pandemi. Efterslängar skulle man kunna sammanfatta det som. Mm. Peter, vilken av de här faktorerna är det som egentligen driver börsen neråt nu, söderöver just nu? Alla kanske, men någon som sticker ut. Ja, nej, men jag vet inte om jag ska titta på dig eller här, men vi tittar här. Titta där. Ska man bara peka ut den liksom omedelbara orsaken, då skulle jag säga att det är räntan. Högre ränta och oro för högre ränta. Men sen bakom det finns det såklart då inflation, och bakom det så finns det geopolitik, och bakom det så finns det då deglobalisering som vi har pratat om idag, och energi och politik liksom. Men liksom här och nu ska jag säga att det är räntan. Och sen så ligger det väl och kokar då också en oro för blir en vad heter det, kraschlandning, en hårdlandning, alltså en riktig lågkonjunktur. Men räntan nummer ett. Ja. Håller du med om det, den analysen, Martin? Ja, precis. Och i den ordningen som du förklarar, så är det ju. Jag håller med. Mm. Vi har två investmentbolag på scenen, så här, Martin, och just den här typen av bolag är ju favoriter för våra sparare månad efter månad, mest köpta bland våra kunder. Varför är det så, tror du? Varför gillar spararna investmentbolag så mycket? Ja, först och främst har vi Alexander Gustafsson, Sveriges ledande investmentbolag, expert som pratar sig varm för det hela tiden. Men att investera i investmentbolag, det lockar ju, du får ju en korg med aktier och bolag till en väldigt, väldigt låg avgift om du ser det som en fond. Men sen därefter så har du ju också oftast en familj eller en ägare då till de här investmenten, huvudägare till investmentbolagen som har drivit det här väldigt länge. Du kan känna dig ganska trygg med hur de sköter den investeringen. Och det har varit också en fantastiskt trevlig resa. Och emellanåt så kan du ju också köpa de här bolagen med en stor rabatt jämfört med de innehaven som faktiskt finns där. Och det ska man ju absolut alltid kika efter. Men jag vill också säga att ibland så är de lite svåra just med de onoterade innehaven som investmentbolagen ligger i. Hur ska det värderas? Men spännande är det och populärt är det. Just det. Och nu ska vi strax tillbaka upp till soffan och prata om hållbarhetsfrågor i en konfliktfylld omvärld. Och landar en fråga i soffan innan det, om vi lyfter upp perspektivet lite grann där med hållbarhet versus investeringar i aktier och fonder. Peter, hur med hållbarhetspreferenserna, är det någonting som du ser ska vara levande materia? Att man måste förändra sin syn på det där i takt med att omvärlden förändras? Exempelvis försvarsaktier har ju många radikalt omvärderat på sistone. Ja, men jag tycker hållbarhet är ett jätteämne, och jag är mer och mer inne på att det är en gråskala från nästan kritvitt, och vi kan vara överens om vad som är nästan kritvitt. Mm. Och sen så är det vad som är väldigt mörkt, nästan svart, och vi kan vara ganska överens om det. Men sen så är vi oerhört oöverens om allt som ligger däremellan. Mm. Ljusgrått, mörkgrått, var ska man ta gränsen, vad är bra, vad är dåligt. Mm. Det här är bara en härva av tyckande. Mm. Och jag tycker den här hållbarhetsindustrin, om man får kalla den för det, den har oerhört mycket charlataner och dumheter och strunt i sig. Men i grunden så finns det någonting som är viktigt och som kommer finnas kvar, nämligen att vi funderar aktivt på hur vårt sparande och våra investeringspengar, hur de sätts till arbete och vad det liksom påverkar. Men sen så, svaren är inte lätta. Nej. Martin, vad vill du säga om det här, hållbarhet, investeringar i aktiefonder? Ja, återigen så håller jag ju nästan tyvärr, men vi ska inte debattera med varandra heller. Nej, men jag håller med Peter och just svaren kan, det är väldigt mycket personliga preferenser i det här också. Och jag tror att det är viktigt att man själv måste fundera över på vilket sätt, vad betyder de här sakerna, vad betyder hållbart för mig, och se över sina investeringar därutefter och ta in så många kloka tankar som finns.
misstänker att det kommer en bra punkt på det på programmet. Det kommer det kanske just nu. Toppen, tack så länge från er i soffan. Och mer om detta som sagt nu, Erik, nu så över till dig, Frida. Varsågod. Att spara hållbart kan ju vara en djungel även i vanliga fall, men det faktum att världen är föränderlig kan ju problematisera och komplicera saker ur ett hållbarhetsperspektiv. Det här ska vi grotta lite grann i, och till min hjälp så har jag dig, Pia Haak, ansvarig för investment management på Swedbank Robur, Rickard Grötheim, vd för Sjunde AP-fonden, och dig, Anna Kinberg Batra, bland mycket annat ordförande för branschorganisationen Svensk Solenergi. Och jag vänder mig till dig först, Anna, med anledning av händelserna i omvärlden. Tror du att vi står inför en ny boost för grön energi, däribland solenergi då, med anledning av att vi kanske vill göra oss mindre beroende av rysk gas och olja? Ja, alltså för det första är det ju bedrövligt såklart att det är stor krig i vår absoluta närhet. Men det får ju hela världen att stanna upp och fundera på att okej, om vi vägrar göra affärer med Ryssland nu, och det betyder mer hur geopolitiken är orolig runt om oss, då är behovet av grön omställning kvar, och det tror jag nog kan trycka till efterfrågan också på just grön energi. För alternativet är oljeberoende, och de flesta oljeproducerande länder är olika varianter på skurkstater, inklusive Ryssland. Det är så verkligheten ser ut. Sen kan man sitta och betta och gräla om detaljer, men det är ju det som faktiskt är den stora megatrenden, tyvärr. I en orolig värld så behöver vi bli grönare. Så vi står inför nya stora investeringar då i den här sektorn, tror du? Jag hoppas det. Det vet ju Rickard bättre hur det ser ut. Och börserna kan ju bli hemskt nervösa, inte minst i krigstillstånd. Särskilt liksom små aktier förstås. Mm. Men den stora trenden är ju att i en värld där det är svårt och dyrt att handla över gränser, tyvärr, där det är mycket oro och krig omkring oss, då är det ju en bra idé, tror jag, att investera i det som gör oss mindre beroende av rysk olja till exempel, och som ger ett energisystem som tål orolig omvärld bättre. Det här med att klara sig själv när el- och telenäten svajar är viktigt. Det var redan viktigt. Det är ännu viktigare i kris- och krigstid. Och sån har vi nu. Det kommer vara en orolig värld åratal framöver. Mm. Och vi tar lite grann då ur ett aktieperspektiv här ändå, Nordnet Live. Så såg vi just solenergiaktier var ju riktigt heta. Observera ordvisen, raketer då, under 2020. Sen har det ju gått lite tristare. Står vi inför en comeback nu för den här typen av aktier? Nu skulle man ju kunna snöa in på vädermetaforer och spå ljusare tider och sånt där. Men det blir så pajigt, och vi är ju inte i Göteborg ändå. Jag tror så här, mycket av det vi har sett i slagighet i gröna aktier har ju handlat om ren riskreducering också. Investerare blir med rätta rädda när det är krig i världen. Det är dåligt och farligt att det är krig. Och då backar man till lite säkrare mark, bolag man känner till sen förut, till exempel stora trygga bolag till exempel. Men behovet av att investera i grönt är kvar över lång sikt. Så man får ha lite is i magen om man är på aktiemarknaden överhuvudtaget, särskilt på till exempel First North. Och ju mindre bolag, desto större rörelse kan det ju bli. Men behovet av att investera i tekniken för omställning är större än någonsin. Ja. Pia, jag vänder mig till dig. Kriget har ju påverkat oss på många sätt, men även ur ett investerarperspektiv. Och ett färskt exempel i den här branschen är ju kanske synen på vapentillverkaren Saab. Som ju tidigare av många ansågs vara en ohållbar aktie, men där synen kanske är på väg att svänga lite grann. Vad är Robers syn på den här aktien ur ett hållbarhetsperspektiv? Ja, om vi börjar med att titta på vår hållbarhetspolicy, så är försvarsindustrin en godkänd bransch eller industri att investera i. Och hur har ni kommit fram till det? För det finns ju andra som inte ser den här som... Absolut. Nej, men någonstans att bevara och upprätthålla demokratiska värden är ju någonstans en grund i samhället. Och tittar vi på då industrin som helhet, så tycker vi att den påkallar ändå en fördjupad riskbedömning, löpande utvärdering och analys. Till syvende och sist, oavsett vilken industri man investerar i, så kommer det an på själva bolagsurvalen. Och det här är ju någonting som våra förvaltare arbetar med löpande. Och just du nämnde Saab då som ett exempel då inom försvarsindustrin. Och i dagsläget så äger vi Saab i några av våra fonder på Robur. Okej, men är det någonting som ni äger inte har ägt tidigare, eller har det varit okej hela tiden? Det har varit okej hela tiden, ja. Och sen är det då ett förvaltarurval om man investerar eller inte. Mm. Rickard Grötheim, vd på Sjunde AP-fonden. Ni äger Saab? Vi äger absolut Saab, skulle jag säga med lite eftertryck. För att jag tycker att den här frågan, alltså för oss är det så här, vi representerar 5 miljoner svenska sparare.
Vi måste liksom försöka göra oss till en representant för dem ur hållbarhetsperspektiv. När det gäller då att svartlista eller inte svartlista olika aktier, så bottnar vi i internationella konventioner, typ FN, ILO och så vidare. Det är ju det som svenska staten i en demokrati har beslutat, och då tror vi att det är det som våra 5 miljoner sparare liksom kan vägledas av. Och när det gäller vapen då, som är ju kontroversiellt, så är det så att FN har ingen konvention mot militärt försvar. Det är väldigt tydligt, och det är klart man kan ha någon naiv tro om att fred i världen och så vidare och vapen ska bort, men det har vi inte lyckats med på 2000 år, så det lär vi inte lyckas med i framtiden heller. Men det finns ingen sån konvention. Sen har vi gått vidare och sagt så här, finns det konvention mot vissa vapen? Jo, det finns 3 fruktansvärda vapenslag. Det ena är personminer, det andra är klustervapen och så är det kärnvapen. Så det är no-no? Det är no-no. Och kärnvapen, jag är väldigt glad när jag hör Magdalena Andersson nu säga att det här är viktigt fortfarande för Sverige. Vi ska driva det här inom NATO. Då kommer det kvarstå för oss. För det är en väldigt tydlig hållning som svenska staten och riksdagen har haft. Men hur ska man då förhålla, som sparare tänker jag då också, hur ska man förhålla sig till det här att något som vi anser vara ohållbart idag kanske anses vara hållbart imorgon, det vill säga att det här är lite grann föränderlig materia. Behöver man ha en levande syn på vad som är hållbart? Vi hade den frågan i tyckarsoffan tidigare. Ni får hugga fritt här. Ja, skulle jag säga. Man ska ha en levande och nykter syn på att vi lever i en föränderlig och stökig värld. Sluta fantisera om att det ska lugna ner sig. Det hörde jag att de gjorde i förra soffan. Det kommer inte hända. Mm. Utan det kommer vara en turbulent värld. Och då får man ju titta på de riktiga megatrenderna, de riktiga sanna megatrenderna. Ibland blir det debatt om den ena eller den andra delen i regelverket just nu. Men det stora hela är att CO2-utsläppen måste ner. Självförsörjningen kommer nog antagligen behöva öka, och vi vill bli gröna och slippa olja. Det är vad vi liksom håller på med. Och om man då ska renovera ett fastighetsbestånd till exempel, då kan man ge sig ut på en marknad där redan nu varannan nyutgiven obligation är grön. Där det lönar sig i rena kronor att minska utsläppen redan nu. Och följ sådana trender. Sen kommer det säkert finnas detaljer på vägen, men hoppa över dem och håll siktet, tycker jag, längre fram. Vad säger du, Rickan? Nej, men jag håller med det. Jag skulle vilja göra en liten korrigering, för jag tycker det viktigaste är inte oljan utan kolet. Kolet båda ska bort. Ja, alla fossila källor ska bort. Ja, absolut. Men kolet är absolut viktigast nu. Men ibland blir det så här, lite så här, ska man ha vind eller sol eller kärnkraft? Allt fossilfritt behövs minst dubbelt så mycket som idag. Mm. Så man slutar bråka inom dem. Och tar sikte på liksom olja och kol. Håller med det, men ändå, det rullar 1,2 miljarder bilar i världen. De kommer behöva bränsle i 20-30 år. Så jag tror att man ska inrikta sig på kol. Jag tycker det är jättebra att man i Europa nu har kommit långt när det gäller att prissätta koldioxidutsläpp. Mm. Precis som du säger. Och vi har ju samma, liksom, jag vill bara förtydliga att jag tycker kolet, vi utesluter nu kolbolag en masse. Mm. Som har expansionsplaner just av det här skälet. Oljan tror jag att man liksom ska försöka få de här bolagen att transformera. Jag tror att som svar på din fråga, ja, det är givetvis ett rörligt materia med hållbarhet, det är det. Men jag tror att det viktiga, och det vägleder vi oss i AP7, är att förändra företagsbeteende. Just det. Att få dem i då klimat, att börja investera i grönt. Mm. Att få dem att fatta att de måste göra en transmission här nu under typ 20-30 år. Omställningsplaner som gör att vi går mot det här gröna samhället. Och där kan vi som aktieägare bidra. Om vi utesluter bolagen, då har vi inte den makten längre. Mm. Just det. Och det där ska vi återkomma till lite grann. Pia, först har du något inspel på det här med synen på hållbarhet, att den kan vara förändlig. Där kärnkraft är ju ett sådant exempel där synen förändras kanske lite grann över tid och vapen. Ja, nej, men absolut. Och inte minst utifrån den invasion vi har i Ukraina och där vi ser ett behov av, inte bara i Europa utan även globalt perspektiv med att säkra vår energiförsörjning, så tror jag att vi lever i en föränderlig värld och hållbarhet är ett väldigt komplext begrepp som innefattar väldigt mycket och betyder olika för olika individer. Så det är jätteviktigt och fullt naturligt att vi har en löpande och att vi utvecklas i takt med tiden. Mm.
Vi har ju pratat lite grann om vad som är no-no. Men som både som sparare och som institutionell investerare så kan man jobba på olika sätt. Det vill säga man kan vara en aktiv ägare för en dialog, vilket du berättade lite grann om. Eller man kan utesluta helt. Hur resonerar ni på Robur? Använder ni av alla strategier? Eller hur? Vi använder absolut en kombination. Mm. Jag skulle säga att där vi adderar mest värde ändå är ju just att vi arbetar med att välja in bolag. Det vill säga hitta de här långsiktigt hållbara, lönsamma affärsmodellerna. Och också i dialogen med bolagen. Och där vill väl vi som aktiv ägare också hjälpa, pusha bolagen till en förbättring och en förändring. Och det gör vi ju både på lednings- och styrelsenivå genom till exempel att rösta på bolagsstämmer som aktiv ägare. Mm. Och hur gör man då? Om man är, Rickard, du får berätta också. Om man är, alltså, ni har ju ett ganska litet ägande i väldigt många bolag. Mm. Kan man ändå göra sin röst hörd? Så kan spararna lita på att ni ändå för den här dialogen? Ja, det kan man. Alltså, vad man får göra är ju, och det, trenden är ju ditåt nu, att man partar upp tillsammans investerare. Absolut. Jag menar, Swedbank är stora, men det finns ju stora spelare som Norska Oljefonden, CalPERS och så vidare. Så vi ingår i många sådana nätverk och då har man ofta samma syn så att man kan sätta tryck. Alltså vi baserar vår hållbarhetsstrategi egentligen på fyra verktyg. Det ena är, som du säger, en svart lista, no-no, internationella konventioner. Det andra är dialog, det är röstning. Och sen kan vi även gå till domstol, vilket vi gör i vissa fall när bolagen har betett sig dåligt för att tvinga dem. Vi hade ett exempel i Google till exempel där vi gick till domstol för man hade täckt upp lite för några som hade sexual harassment. Som svensk institution är det no-no, men då fick vi bolaget att förändra, sätta dit policies och så vidare. Så det finns, man får använda olika verktyg. Ja. Mm, jag förstår. En sista fråga till dig, Anna. Ett problem med att spara hållbart, det har ju kanske varit att det har inte funnits någon riktig definition av vad hållbarhet är. Det kan ju vara olika saker för olika personer. Men nu kommer ett nytt regelverk från EU som kallas taxonomi, som ett uppslagsverk kan man säga. Det här är hållbart och det här är inte det. Kommer det liksom lösa den här definitionsproblematiken, tror du? Säkert inte 100%, det finns alltid detaljer och så. Mm. Men på det stora hela tycker jag det är bra. För hela, jag sitter i flera noterade bolag, hela finansbranschen pratar ju om det här. Och bara det tror jag spelar väldigt, väldigt stor roll. Och vissa bolag, Castellum till exempel, var helt grönt Q1 förra året. Det går ju redan nu, i alla fall för de stora. Och jag tror alla stora och små kommer vilja röra sig i den här riktningen och bli mätta på det. Både av investerare, men även av sina kunder. Ju mer kundorienterad man är, desto farligare tror jag man lever om några år, eller snart, om man inte lever hållbart i sin riktiga affär. Så jag tror att det är högre upp på agendan nu och där måste det vara kvar. Mm, det tror jag också. Tack så mycket Pia Haak, Rickard Grötheim och Anna Kinberg Batra. Och stanna kvar för snart har vi tempen på några bolag som är i hetluften just nu. Missa inte det. Mm. Ett Nordnet Live måste givetvis innehålla ett gäng börsnoterade bolag. Och vi får lyssna in på spararfavoriterna Skistar och Sinch och lära känna bolagen bakom aktierna. Med mig här i studion har jag Thomas Heath, strategichef på Sinch. Välkommen. Tack så mycket. Jättekul att ha dig här. Och med mig på länk har jag ju Stefan Sjöstrand, vd för Skistar. Hur är läget med dig, Stefan? Det är strålande. Jag är ledsen att jag inte kan vara med i studion, men jag prioriterar ett möte med landshövdingen här i Falun idag. Så jag hoppas vi ses i studion nästa gång. Du, det hoppas jag också. Falun är du då, förstår jag, geografiskt? Jajamän, stämmer. Härligt. Du, Stefan, vi gör så här. Jag börjar lite med dig. Skistar, ni har 50 000 aktieägare noterat på Stockholmsbörsens midcap. Ni är en ledande semesterarrangör i Skandinavien. Men många känner ju er bäst för era skidanläggningar. Kan inte du med dina ord bara berätta om Skistar i sin helhet? Många tror ju faktiskt att det är bara skidanläggningar. Men vi försöker ju när vi talar med personer som är med förhoppningsvis här på Nordnet Live. Att vi är mer än bara skidanläggningar, pister och backar. Utan vi jobbar ju med en affärsmodell som bygger väldigt mycket på skistar.com.
som man skulle kunna jämföra med till exempel Booking. Och där har vi 32 miljoner besökare varje år. Och där besöker våra gäster, eller det är första kontakten som våra gäster har med oss ofta. Och där bokar man sin resa, sitt boende, sitt skipass, sin skidskola, skidhyra och så vidare. Och för oss är det ett oerhört viktigt verktyg att arbeta vidare med vår affärsmodell och hitta nya intäktsströmmar via skistad.com. Sen driver vi ju Skandinaviens fem största anläggningar, destinationer för vinter- och fjällturism. Och vi har ju då gått ifrån att vara ett traditionellt alpint bolag till att vara ett bolag som jobbar året runt. Och det gör vi i Sverige, i Sälen, som är en av världens 15 största skidanläggningar. Vi gör det från Åre i Sverige och från Vemdalen. Och nyligen också en helårssatsning i Hammarbybacken i Stockholm. Och sen har vi då i Norge Trysil och i Hemsedal. Så totalt sett har vi några av Skandinaviens populäraste destinationer. Och där hoppas vi att våra gäster trivs. Och det är i alla fall det de säger till oss efter att de har besökt oss. Härligt. Och ni har ju, eller så här, du får rätta mig om jag fel här nu, men visst har ni en av, eller om inte den starkaste liksom, halvåret bakom er. Ni är tillbaka på nivåer högre än innan pandemin. Stämmer det? Ja, jag tycker det är ju ganska intressant det som sker. Vi kom in i pandemin 2020 och blev väldigt hårt ansatta medialt och även tufft i och med att vi tvingas stänga i Norge. Sen då satsar vi ju ganska mycket på framtiden och tillväxt, och det gör att vi två år senare efter, jag ska ju inte säga att pandemin är slut på något sätt, men nu när pandemin, vi har den största delen bakom oss, så kommer vi ut mycket, mycket starkt ur pandemin. Och det handlar ju väldigt mycket om hur vi har arbetat med verksamhetsutveckling, med framtidsorienterat arbetssätt, både vad det gäller hållbarhet som vi har lyssnat på här en stund innan, men också i form av digitaliseringsarbete utav vår verksamhet. Och det slår ju såklart igenom nu när vi kommer ur. Ja. Tack så jättemycket för det, Stefan. Jag ska bolla in dig här, Thomas. Skistar och Sinch, ni är ju absolut inte konkurrenter. Ni verkar i två ganska olika branscher. Men Sinch är också en populär spararfavorit. Ni har över 80 000 aktieägare. Till och med en del av OMXS30-indexet i dagsläget. Men kan inte du berätta med dina ord, vad gör Sinch? Det vi gör på Sinch är att vi bygger tekniken som företag använder för att digitalt kommunicera med sina kunder. Så det kan handla om en påminnelse via sms, en kundtjänstdialog via WhatsApp, kanske ett röstsamtal eller ett e-post om du har bokat en produkt eller en tjänst. Och till skillnad från många mindre konkurrenter så gör vi det här globalt och i stor volym. Vi hanterar ungefär 600 miljarder kundinteraktioner per år. Och bland annat eftersom vi har avtal då med någonstans kring 600 mobiloperatörer runt om i världen, så kan vi leverera en bättre kvalitet och säkerställa att datat är kontrollerat. Och det är ju något sådant man värdesätter, en robust tjänst som fungerar överallt. Just det. Men det här är alltså sms, det är e-post. En del tänker ju så här, men inte det gamla kommunikationskanaler. Hur viktiga är de kanalerna idag faktiskt? Ja, sms och e-post är väl två av de viktigaste kanalerna som företag har för att kommunicera med sina kunder. E-post är väldigt kostnadseffektivt, medan sms har ju den unika förmågan att du når vem som helst på hela klotet i princip omedelbart. De kommer och använder det. Jag tror, går man till sig själv så känner man igen de här produkterna. Alla som tittar nu och alla i studion har använt sina produkter, troligen senaste veckan. Ah. De här när man har fått ett litet reklam-sms eller på något sätt ett företag har skickat andra typer av kommunikation med en via mail. Då är Precis. Det Sinch i bakgrunden som opererar. Precis. Ah. Men Thomas, vad är din roll som strategichef? Som strategichef så är jag en del av koncernledningen med ansvar för vår långsiktiga affärsplanering. Så det handlar ju om att analysera kundbehov, trender, teknik, konkurrenter, produkter. Och så att vi tillsammans då sätter, vad ska vi vara om 3 år, om 5 år? Sen är det ju många som jobbar med strategi på Sinch. Det är ju verkligen inte ett enmansjobb, utan det handlar om att hålla ihop den här processen. Går man tillbaka ett par år, om man tänker 2018 kanske någonstans där, gjorde vi en väldigt riktad satsning på nästa generations medlande tjänster.
Vi var ju redan då väldigt starka på SMS och vi såg att det var fortsatt tillväxt. Men vi såg också att människor i privatlivet, och då tror jag kanske du själv kanske är en i, man använder andra typer av meddelandetjänster privat med vänner och familj. Så det här har ju en mer funktionalitet, det är mer tvåvägsinteraktion. Ta det till företagen, och sen dess har vi ju investerat mer än någon annan i WhatsApp, iMessage, Instagram och så vidare. Så även om det är litet idag så är det ju stort i framtiden. Ja. Otroligt spännande. Vi kommer återkomma till Sinch lite. Jag vill kasta in dig igen, Stefan. Skistar, det kanske inte många tänker på är ju att ni faktiskt också äger mycket av era anläggningar, mark och fastigheter. Hur påverkas ni i ett sånt här lite mer oroligt läge? Räntan kanske ska upp. Rent generellt så klart är det ju en orolig värld vi lever i totalt sett. Och vi har ju lyssnat även på kunniga ekonomer här idag på morgonen som är oroliga för höjda räntor och så vidare. Tittar man på våra anläggningar som sådana så påverkas vi ju inte direkt egentligen, eftersom vår mark vi äger handlar mer om att vi väljer, det är ju där vi driver våra skidanläggningar, och sen har vi valt att pausa lite grann av vårt byggande eftersom vi har sett skenande byggkostnader. Men det är en relativt liten del egentligen av vår verksamhet idag. Ja. Däremot så är det ju mer, handlar det mer om konsumenternas plånböcker, där vi kan se att en familj om 4 personer, 2 vuxna, 2 barn kommer med största sannolikhet få ökade kostnader nästa år med kanske mellan, beroende på boendesituation, mellan 60 till 80 000. Det är klart att det kan ju påverka resandet. Men ännu så länge har inte vi sett någon effekt av det. Och tidigare lågkonjunkturer har ju också visat att man väljer kanske att semestra på hemmaplan jämfört med att ge sig ut och resa. För flygbränslet blir ju inte heller billigare till exempel. Och det är ju samma situation som råder överallt i världen. Så vi tror att den här hemestertrenden är här för att stanna, och vi ser ju tydliga indikationer på det både i vårt resultat som vi presenterade för någon månad sedan, men också i de bokningssiffror som vi har meddelat sedan förra rapporten. Ja. Och jag är lite kryptisk eftersom jag går in i en tyst period här efter det här dagens möte, så jag är ju försiktig på vad jag kan säga om siffror och annat. Okej, jag fattar helt och hållet. Stort tack för det, Stefan. Tyvärr, tiden springer iväg så snabbt, men jag vill ändå höra lite mer för dig, Thomas. Liksom vart, ni växer både organiskt och förvärv. Hur har det här lite mer jobbiga omvärldsklimatet gjort liksom tillväxtmässigt? Ni är ett tillväxtbolag. Finns de förvärvsmöjligheterna fortfarande kvar på bordet? Nej, men vi ser väl att på den organiska sidan så är ju de strukturella drivarna intakta. Vi har digitalisering, fokus på kundupplevelsen, ökat användande av molntjänster. Så det är kanske inte så känsligt. Vi växer som du säger både organiskt och via förvärv. Tittar man i Q1 så är väl omsättningen dubblad. EBITDA växt över 200%. Förvärv är en viktig del av det. Ja. Så att vi får väl se. En svår marknad är också en marknad för möjligheter. Och vi har historiskt sett kunnat agera. Väldigt stödjande ägare. Så det hoppas vi förstås kunna göra i framtiden också. Även om det är sannolikt är lite lugnare i närtid. Ja. Och vart är Sinch om 5 år? Ja, om 5 år så är vi är väl den tydliga marknadsledaren. Idag är vi i topp 3 globalt. Och vi är en stor och växande marknad som är mer konsoliderad än idag. Och så hoppas väl jag att vi har kunnat slå mynt av vårt data och verkligen omsätta det i produkter och insikter för kunderna. För 600 miljarder transaktioner, det är ju dagens notering. Och då har vi lite att jobba på. Ja, och det är rätt många. Ja, det är rätt många. Ja. Thomas, stort tack för att du kom hit till Nordnet Live. Berättade mer om Sinch. Och Stefan, stort tack till dig för att du också kom hit och berättade mer om Skistar. Och Nordnet Live tar inte slut här. Det fortsätter programmet och vi har den sista på punkten. Den heter inget annat än den nya världsordningen. Sitt kvar, för det här vill du inte missa.
Vi har ju döpt det här eventet till den nya världsordningen, och vad menar vi med det egentligen? Ja, kanske att världen ser, helt enkelt ser ut och är annorlunda än tidigare. Och med oss för att prata Putin, imperiedrömmar och sanktioner är Martin Krag, biträdande chef för Centrum för Europastudier och seniorforskare vid Utrikespolitiska institutet. Och Lars Wildering, bloggare och författare. Välkomna båda två till Nordnet Live. Tack. Och vi ska försöka ringa in kriget i Ukraina och skenen kopplade där till lite olika perspektiv. Och en sak som hela världen undrar är ju vad som egentligen pågår inuti Putins huvud. Är han en isolerad galning med imperieambitioner och skev verklighetsuppfattning, eller en slipad strateg? Vad säger du om det, Martin? Hur ska man förstå Putin och det som händer nu? Ja, mycket tyder på att Putin har någon typ av ideologisk uppfattning om var han vill att Ryssland ska vara. Mm. Han har en idé om att restaurera ett slags imperium, en tidigare stormakt som han menar har utsatts för en rad oförrätter och som i hans sätt att se på världen legitimerar bruket av militärt våld mot sina grannar. Mm. Så det är framförallt det, alltså att återupprätta Rysslands alltså tidigare storhet? Det kan man säga. Han har också förändrats säkert under sin tid vid makten. Han har alltid haft idéer som pekar mot det auktoritära. Men det här är lite just besatten av det förflutna, idén om att Ryssland måste vara en stormakt som dominerar sina grannländer. Det har kommit att bli mycket viktigare för honom över tid, allt eftersom han har kanske blivit mer förbittrad eller förändrad helt enkelt under sina år vid makten. Mm. Lars, vad säger du om den bilden av Putin? Delar du det som Martin säger, eller har du någon annan infallsvinkel? Nej, det stämmer. Det finns ju även en gammal rysk ideolog från tidigt 1900-tal inom revolutionen som förespråkar någonting som skulle kunna kallas en rysk kristen fascism. Jaha. Där ryska folket så att säga var Guds utvalda folk att dominera resten av världen. Jaha. Det där försvann ju lite grann i revolutionen och så, men och den här ideologen tror jag även smet i Hitler-Tyskland. Men det finns en historik i det där tankesättet som man kanske förverklats i Putin igen då. Just det. Mm. Ställer en fråga till dig, Lars, igen. Vi har ju sett under det här då en väldig solidaritet kring Ukrainas sak. Många länder skickar material, humanitärt stöd, men ukrainarna, det är ukrainarna själva som står i frontlinjen rent fysiskt, så att säga. Varför kommer inte andra länder till undsättning rent militärt då? Därför att Ryssland har kärnvapen. Det är svaret. Alltså hade det varit något annat så hade för länge sedan länder ingripit på grund av de krigsbrott och vidrigheter som ryssarna begår i Ukraina. Men det enkla svaret är att Ryssland har kärnvapen. Om man griper in så betyder det inte att Ryssland svarar med kärnvapen. Men risken finns, och det är den enkla förklaringen. Det man vill undvika helt enkelt. Ja, man är rädd för en eskalering i det här läget. Sen så kanske det då är en bluff ur ryskt perspektiv. Ja, det vet vi inte. Nej, men det är inte så att man vill kanske syna den bluffen. Inte just nu i alla fall. Nej, just det. Och är det i den situationen som du ser att kärnvapen skulle kunna bli aktuellt, andra länder kommer till undsättning, eller finns det någon annan situation där Putin... Alltså det kommer inte bli... Även om andra länder hade kommit till undsättning så tror inte jag att det hade blivit kärnvapen där, så länge man har hållit sig i Ukraina så att säga. Nej. Man har ju stöd i folkrätten att för den delen hjälpa Ukraina militärt, alltså gå in med trupp och upprätta flygförbudszoner och även anfalla in i Ryssland för att försvara Ukraina. Så att det där, man har rätten på sin sida, och Ryssland, Putin vet ju att sätter han in kärnvapen så får han det tillbaka. Så att, men en annan aspekt är ju att NATO är ju en självförsvarsorganisation, och det skulle vara individuella länder som skulle gå in om de skulle göra det utvändigt, och de skulle inte då få rätt till skydd om de... Just det. Och vi ska faktiskt komma tillbaka till NATO lite senare naturligtvis. Men först en annan intressant aspekt är det här med information och desinformation. Vad som kommuniceras från Ryssland till omvärlden och vad som kommuniceras i Ryssland till det ryska folket. Så hur påverkar den här informationen så att säga, den vanliga ryssen, och på vems sida står den vanliga ryssen i den här konflikten egentligen? Ja, alltså Putin tog ju tid. Det första Putin gjorde för 22 år sedan ungefär, det var att ta kontroll över medierna. Mm. Och de har varit helt regimlojala, mer eller mindre, de stora tv-kanalerna och så vidare. Där som majoriteten av befolkningen använder för att få sin information om världen. De är helt styrda. Men
Man kan väl säga att det ryska samhället kan väl delas upp något förenklat i tre grupper. Du har de som litar på det medierna säger och de litar på Putin. Sen har du tidigare i alla fall haft en stor grupp i mitten som är liksom apolitiska. De försöker främja sig liksom förfrämliga sig från medierna och från politiken, fokusera på jobbet, på familjen. Mm. Sen har du haft en liten grupp oppositionella eller dissidenter. Frågan är liksom, vad händer med den här stora gruppen i mitten som lät Putin hålla på med politiken så länge det inte skadade dem för mycket och så länge de inte trodde att de kan påverka politiken. Om den gruppen så att säga, blir mer regimkritisk, då kan det svänga. Men det kan också vara så att de får uppfattningen att deras problem som de nu har med ekonomin och allting är västvärldens fel. Då kan de ju tvärtom komma att luta sig mer åt regimlojala då, eller förbli passiva. Så att den här typen av system är väldigt oförutsägbara. Det kan plötsligt vända, men under lång tid kan sådana här styren också vara stabila. Hur verkar det vara nu då, den här stora gruppen då, som i mitten? Ja. Vilka indikationer får vi? Vart vänder de sig? Åt vilket håll? Det ärliga svaret är att det finns inga indikationer. Nej. Vad vi kan se, förutom att vi ser att hundratusentals människor har lämnat Ryssland sedan 24 februari. Nu har människor migrerat från Ryssland under lång tid, framförallt högutbildade och specialister. Men det eskalerar nu, det ökar. Så det är möjligtvis en indikation. Men vi vet ärligt talat inte hur liksom, Ryssland kommer utvecklas framåt politiskt, för att det fältet är öppet. Det kan svänga åt väldigt många olika håll och det kan ske på sätt som är plötsliga och oförutsägbara. Vi måste ju ganska tidigt i det här samtalet också prata om NATO. Väldigt aktuell fråga, spontan reflektion. Lars, är det bra eller dåligt för Sverige om vi går med i NATO? Ja, det är bra naturligtvis. Ja. Varför det? Det stärker ju vår säkerhet eftersom att vi får bindande garantier på samarbete med försvar om vi skulle bli anfallna. I praktiken så gör det att vi inte kommer bli anfallna direkt. Och även försvarsplaneringen som inte existerar idag. Alltså det stärker säkerheten. Det är väl kanske dags då att Sverige på öppet slutar att sitta kvar i 50-talet. Liksom, utan du menar det här med alliansfriheten? Ja, men alltså vi har ju inte varit... Det är ju lite överdrivet där med alliansfrihet och neutralitet. Vi var ju inte neutrala på 1800-talet och pratade just om att vi skulle återta Finland och såna här saker. Så att det är väl lite efterhandskonstruktioner och där. Nej, men alltså, vi är ju en del av världen idag. Vi är en del av EU och Europa och det är helt naturligt att vi ska vara med i NATO också. Martin, finns det några andra konsekvenser som du ser av ett NATO-medlemskap för Sverige? Finns det till exempel ekonomiska implikationer för Sverige och omvärlden över ett medlemskap? Jag kan inte bedöma det, för NATO-frågan är inte riktigt mitt område, men jag kan ju se hur den ryska sidan har reagerat. Putin gjorde ett allmänt uttalande häromdagen där han sa att ja, vi liksom ser liksom bara det här som en del av Sveriges och Finlands utveckling, liksom, men vi kommer också vidta våra åtgärder och förstärka möjligtvis på sikt vår militära närvaro i Östersjön. Idag så hade han ett annat möte där han klumpade ihop Sverige och Finland i ett mer aggressivt politiskt tal och gjorde mer såna här hetska uttalanden som vi har blivit vana vid sista åren. Men det var inte specifikt riktat mot Sverige och Finland utan mot NATO i sin helhet då, som man menade var aggressivt och expanderade och hotar Ryssland och så vidare. Så det är ju det liksom officiella ryska perspektivet, men det är ju som Lars säger, NATO är ju ett problem för Ryssland framförallt för att det begränsar Putins handlingsfrihet och det är klart det ogillar ju han. Men sen om det är bra eller dåligt för Sverige, det kan man ju diskutera, det finns ju många perspektiv på, men jag vet inte om den ekonomiska aspekten är så stor här. Det är ju framförallt den säkerhetspolitiska dimensionen som driver det här och inte ekonomiska hänsyn. Nej, precis. Men om vi ändå pratar lite ekonomi, men rysk ekonomi då. Ryssland har ju en nyckelroll inom energi, metaller, gödselproduktion. Kan väst knäcka rysk ekonomi med sina sanktioner eller kommer Indien och Kina komma till undsättning här? Nej, men vad vi nu bedriver, alltså precis, vi använder ordet sanktioner för det är ju ett finare ord för det vi egentligen gör som är en form av ekonomisk krigföring. Vi, som Lars sa, vi har inte gått in i Ukraina direkt men vi skickar material och stöttar dem på andra sätt och vi liksom angriper Ryssland med vår ekonomiska överlägsenhet genom att isolera landet.
Och det skapar oerhörda problem. Och den ryska ekonomin kommer ju liksom gå in i en mycket långvarig recession så länge, eller kris, och så länge Putin är vid makten kommer den bara fördjupas. De har reserver för tillfället. Men ju längre konflikten, kriget liksom pågår, desto mer kommer de här hårdare kommer de här sanktionerna att verka. Deras effekt är kumulativ över tid. Den förvärrar situationen år för år som en snöboll. Och den stora förändringen kommer ju inom 1 till 2 år. Då, om allting fortsätter som det nu pekar mot, då kommer ju EU helt ha gjort sig oberoende av rysk olja och gas. Och den här, det här är det viktigaste intäktskällan för Ryssland. Och, ja, det står för 45% av den ryska statens federala budget, ja. 2021 har jag skrivit ner här. Ja, precis. Och en del av det kan de omdirigera, men långt ifrån allt. Mm. De har inte infrastrukturen för det. De stora transportbolagen, Maersk och så vidare, bojkottar Ryssland. De har inga rörledningar österut till Kina eller Indien. Så att det här är ett enormt slag mot Ryssland. Ja. Mm. Lite grann på samma tema, konsekvens för ekonomin. Kan vi ta det här till ett svenskt perspektiv, där ett sparevent trots allt. Vad betyder det för svensk ekonomi och för spararna om kriget håller på här i flera år? Och motsatsvis, vad skulle det betyda om kriget upphörde? Skulle det få en omedelbar positiv effekt, tror ni? Lars, vill du hugga tag i den frågan? Ja, alltså, rysk ekonomi är ju en ganska liten ekonomi. Vad är det? Belgiens storlek. Ja. Och vi har inte så jättemycket handel. Det är väl inte någon direkt påverkan på det viset. Problemet är de här asymmetriska effekterna med brist på vissa råvaror och annat. Och det påverkar ju, vi ser ju nu prisstegringarna sticker iväg. Och jag skulle säga att det främsta påverkan blir att vi kommer få ett högre inflation. Mm. Eller att den kommer bita sig fast, vilket givet hur räntekänslig vår ekonomi har blivit, så kommer det naturligtvis drabba ekonomin negativt. Om kriget skulle ta en paus eller upphöra, om man så vill, vilket återigen bara paus, kanske det blir 2 dagar glädje på börsen, men i övrigt så påverkar inte det så mycket, för just det är en så liten ekonomi. Det har inte så stor påverkan i övrigt, utan det är ju snarare den vanliga konjunkturcykeln som kommer påverka mer. Det är lite ett brus i sammanhanget hur det är i Ryssland. Men gasen är väl det som påverkar mest, och det, vi kan nog räkna med rejält mycket högre elpriser framöver i höst. Om inte gasexporten drar igång. Men om hushållen drar ner på uppvärmning exempelvis, det påverkar inte ekonomin. Det som påverkar är om industrin är tvungen att dra ner. För det är ju de som skapar värde. Vi konsumenter som värmer våra hus, det skapar inte något värde på det viset. Och jag tror redan att det finns redan tecken på att svensk ekonomi är på väg ur högkonjunkturen, även om det kanske dröjer något år till. Va? Men det är den trenden kommer fortsätta. Så att, ja. Utmärkt, tack för det. Intressant. Och då är vi faktiskt framme vid frågan som har fått namnge hela det här eventet, den nya världsordningen. Och frågan till er är avslutningsvis, har vi en ny världsordning? Och om ja, vad är kortfattat huvuddragen i den här nya världsordningen? Martin, jag börjar med dig. Ja, vi har väl i Europa i alla fall en situation som har växt fram under ett antal år där ett land, Ryssland, på sätt och vis har kopplat av sig självt från globaliseringen. De kommer isolera sig själva mer och mer under Putin. Om den interna utvecklingen i Ryssland inte bryts, då kommer vi få en slags ny järnridå, en slags barriär. Kanske inte fysisk, men i alla fall politisk och ekonomisk. Och det är ju en ny utveckling. Och sen vad det här betyder globalt. Ja, Ryssland försvagas i sådana fall och USA kommer kunna fokusera mer på Kina, vilket är det de vill. Mm. Och sen hur Europa hanterar det här, det är lite av ett öppet kort för att Europa har ännu inte kanske kunnat samla sig på det sätt många hade hoppats på. Men antagligen kommer det utkristallisera sig också det på sikt. Mm. Vad säger du, Lars? Ja, alltså vi har ju fått en gammal världsordning tillbaka kanske. Ja. Från 1945 till 2014 så skulle vi inte rita om några gränser i världen. Nej. Vilket har orsakat positiva och negativa saker då. Men med Rysslands egen illegala annektering av Krim så bröt man ju den ordningen. Mm. Även om inte det då generellt sett har erkänts av någon som spelar någon roll. Så vi har kanske gått tillbaka till den världsordning som gällde under mellankrigstiden, mellan första och andra världskriget på det viset. Men
återigen där då, Ryssland är en liten ekonomi, en bananrepublik som exporterar oförädlade bananer, energi och råvaror. Och är en ganska liten del av världsekonomin. Så i övrigt, jag menar, de kanske går mot en nordkoreansk utveckling så att säga. Det kommer vara ett litet hack i kurvan och sen så går resten av världen vidare på gott och ont. Just det, och stort tack till er Martin och Lars för att ni gästade Nordnet live idag. Och vi ska faktiskt sätta punkt för det här eventet. Hoppas att ni har tyckt det var lika intressant som vi har tyckt. Och vi ska gå mot ståbordet och här står Alexander Gustafsson och myser i egen hög person. Absolut. Vad tar vi med oss från det här eventet, Alex? Hur ska vi sammanfatta? Nej, men det finns ju mycket. Orosmoln är det inte brist på där ute. Men jag ser ändå liksom ljusglimtar och anledning att vara lite opportun i såna här lägen. Det vet vi som investerare att de bästa köplägena de dyker ofta upp i krisartade situationer. Så att nog tror jag att man ska vara optimist för framtiden. Och så har vi fått med oss lite egenskaper man kan behöva ha som investerare, vara tålmodig, våga ta risk när man ser en bra väg framåt. Det är sådana saker jag i alla fall plockat upp. Perfekt, positivt, härligt. Frida, samma fråga till dig. Vad tar du med dig härifrån eventet idag? Ja, men jag tycker att den här diskussionen som vi hade nyss med Martin Krag och Lars Wildring var ju oerhört intressant, särskilt i ljuset av NATO-medlemskapet. Då. Men annars tycker jag att politikpunkten var oerhört spännande. Därför att vi fick ju faktiskt lite svar. Det kanske öppnas en dörr att se över amorteringskravet exempelvis. Vi får se vad framtiden bjuder på, men oerhört intressant. Just det. Vi kastar oss också över till tyckarsoffan faktiskt och får kontakt med Peter och Martin där borta. Martin, hur vill du sammanfatta eventet här idag? Det är helt perfekt för att man får så många intryck komprimerat på en ganska så kort tid så att man har väldigt många guldägg med sig härifrån. Jag tycker Per och Patrik och när de pratar om investmentbolagen, just deras tankar och att det fokuset är på värdeskapandet, det tycker jag var en jättetrevlig intervju. Stefan går ju inte att glömma bort det heller och hans strategi och hur han investera sina pengar och när han pratar om risk då vill jag bara säga jag känner alldeles för många smålänningar för att tro helt och hållet på att han placerar sina pengar så pass riskfritt som man gör. Jag tror han tar sina chanser. Peter, går du härifrån klokare och rikare på kunskap? Ja, det känner jag absolut. Jag tycker att ett nyckelord som man kan ta med sig är beredskap och inte bara den här lite mer möpiga säkerhetspolitiska beredskapen utan även då investeringsmässigt. Att man måste ha beredskap både för högre ränta och inflation och jobbig geopolitik och alltihopa. Men man måste också ha beredskap för att liksom ta med sig det värdeskapande och samhällsnytta och välstånd som bra företag bygger. Och det, då måste man också vara investerad så att säga. Man kan inte bara titta på riskerna. Då återstår det bara för mig att säga tack så mycket till er Alex och Frida. Det har varit kul, eller hur? Superkul, alltid. Och tack till dig Johan som har modererat det alldeles utomordentligt. Tack så mycket och tack förstås till alla fantastiska gäster och till alla er som har tittat hemma på Nordnet Live. Vill ni titta på delar av sändningen igen eller tipsa era vänner och bekanta om Nordnet Live så finns den tillgänglig på Nordnets YouTube-kanal direkt efter vi har avslutat här. Tack igen för att ni har tittat och spara lugnt.